Och vi är tillbaka här, det var det tisdag kväll och vi sänder live precis just nu ifrån Stockholm. Är du med oss för första gången så vill jag hälsa er varmt, varmt välkommen. Och är ni med oss sen tidigare, ja då är ni välkommen tillbaka. Ikväll har jag med mig tre stycken gäster, jag kommer ta in dem allt eftersom. Och vi har upplevt att det finns ett tema över den här kvällen och det är gå ut. Gå ut med evangelium, för alla våra gäster har på ett eller annat sätt en tjänst med att bära ut evangelium till alla människor. Och det är ju det som Jesus egentligen dog för, våra synder. Men sen så blev ju det budskapet till alla människor. Att Gud har gjort upp med det som är vårat största problem, nämligen synden. Och det är därför som vi går ut. Och då kallar man det för de goda nyheterna. Alltså det är positiva nyheter. Och det är något som vi läser i tidningar. Nu läser vi mycket dåliga nyheter, men det finns ju också goda nyheter. Men goda nyheter kan bara bli goda nyheter om de kommer fram i rätt tid. Och därför så behöver vi också som församling förstå att bära ut det här positiva budskapet. Därför att vad gör det här budskapet? Ja, det förvandlar oss. Och Kolosserbrevet säger precis det, att när det här budskapet kom till er så förvandlar det er. Och så säger han så här, det är Paulus som skriver till kolosserna. Och var helst det här budskapet kommer så förvandlar det människor överallt. Så de här kvällarna är som alltid. Vi lyfter Jesus för han förmår att frälsa oss. Han förmår att förändra alla våra situationer. Jag vet att vi har tittare med oss som sitter med nödrop. Du sitter med ett stort SOS. Det kanske är en konkurs på väg i ditt företag. Eller det kanske är på väg mot en skilsmässa. Det kanske är död i familjen. Det finns så många olika saker där man känner att det är liksom över, det är stopp. Den här kvällen är en kväll för dig. Det är en kväll där Gud kommer att tala hopp in i din situation. Den Gud och den tro framför allt som kommer att bära oss igenom precis alltihop. Jag har varit frälst många, många år och det har inte bara varit höga berg i mina dagar utan jag har fått också gå ner i djupa, djupa dalar. Men i de där djupaste dalarna så har tron burit mig på ett sånt makalöst sätt. Så det är ett hoppfullt budskap, det är ett glatt budskap, det är liksom ett budskap om att gå ut. Vi sänder ju de här programmen på många olika plattformar. Har ni kanal digital så kan ni gå in på kanal 167 tror jag det är. Och sen har du Viasat, en del som har det också. Du kan gå in och kolla där. Sen gör vi också en sändning på Facebook. Och den tycker vi är väldigt, väldigt intressant. Facebook.com och sen /visionsverige. Om du går in där så kommer vi att sända live. Och ikväll skulle jag faktiskt önska att du skickar in frågor. När jag sitter med mina gäster, kanske du har en fråga till en gäst. Kanske du har någon tanke som du vill dela. Kanske du har någonting annat, funderingar, frågor om någonting som dyker upp. Då skulle du kunna skicka in dem. Och det finns också en mailadress som kommer komma här nedanför alldeles strax. Och om du vill vara anonym alltså, då skickar du in på mail. Eller så kan du smsa också och då skriver du bön för det. Även om det kanske inte är en bön så kommer den komma också till min iPad. För det är ju så här att i de här tiderna så kan TV interagera på ett nytt sätt så vi kan komma nära dig. För oss är det spännande att få komma nära våra tittare, få de här frågorna på en gång. Så interagera med oss, fråga, fundera och skriv gärna på Facebook-loggen där var du kommer ifrån. Skriv bara, lyssnar ifrån Kalmar eller lyssnar ifrån Haparanda. Så vi får med oss er vart ni är ifrån. Vi tycker det är så kul med det. Då vill jag hälsa min första gäst välkommen. Hon heter Maria Chokofi. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Detsamma, tack. Det är jätteroligt att vara här. Ja. Vi fick in dig lite sent. Exakt. Det var från Gud. Det var från Gud, verkligen. Ja. Vi har ju samtalat en del här under dagen och du har ju berättat ditt enorma starka vittnesbörd. Mm. Du är ju inte svensk. Nej. I grunden, utan du kommer från Iran. Just det. Där du är uppvuxen som muslim. Skulle du vilja ta våra tittare lite grann tillbaka till den perioden? För jag vet att Gud sökte dig redan i Iran, visst är det? Ja. Berätta.
Jo, det var så här att jag var barn i samband med min syster bortgång. Så jag sökte Gud eftersom jag hade hört att hon är hos Gud. Ja, just det. Och Gud finns i himlen. Ja. Så mitt sökande efter Gud började från den tiden. Jag var kanske, jag vet inte, mellan 3 till 5 år gammal. Ja. Minns inte riktigt. Och sen jag mötte stark Guds kärlek. Och jag visste från den tiden att Gud finns och han är kärlek. Ja. Och sen... Får jag bara fråga, var det då innan du hade mött Jesus? Du fick bara en upplevelse att Gud, han är mera, han är kärlek? Ja, som barn. Oj, vad härligt. Ja. Och från den tiden visste jag 100% att Gud finns och han är kärlek. Ja. Sen efter revolutionen, vi var med i en krig mellan Iran och Irak. Ja. Och sen vår stad blev bombad av irakiska flygplan då. Och bomben fölls bakom vårt hus. Mm. Och det var en mirakel och det var Guds beskydd över mig och min familj, vårt hus. Ja. Vi överlevde. Ja. Alltså det var för ungefär 1 eller 2 år sedan. Jag höll på att liksom be till Gud. Och jag sa till Gud och jag ber en kort bön. Ja. För att jag är trött, Gud, och jag ska gå upp tidigt för jag jobbar som sjuksköterska. Just det. Och sen jag somnade om och Gud visade i drömmen att en flygplan föll ner framför mina fötter. Mm. Och det hände ingenting. Utan jag fick bara en glassplitter i min fot. Ja. Så jag vaknade och tänkte, vad var det för dröm? Och sen kopplade jag till där jag varit med i händelsen i Iran. Så. Ja. Eftersom jag bara fick en liten lindrig, alltså jag fick bara en glassplitter i min fot. Så jag fick bara litet sår. Men bomben var väldigt nära huset. Alltså bomben var den föll bakom huset, bakom hela liksom huset. Det handlar om kanske 10-tal meter på sin höjd. Ja. Alltså till och med den hade förstört en liten bit av huset bakom. Ja. Alltså huset. Så Gud ville visa mig i drömmen om du tror att du ska be kort bön om beskydd. Ja. Så tänk på att när du bodde i Iran, du kände inte mig, Jesus säger i drömmen. Alltså den drömmen, han menade så att du kände inte mig den tiden, men jag räddade dig, jag beskyddade dig för att du var min. Ja. Redan där och då visste han alltihopa. Han var dig, och så påminner han om dig, som du inte ens tänkte på. Nej, jag tänkte inte alls på. Alltså Gud talar mycket i drömmar för mig. Ja. Om vi får tid så jag kommer berätta lite. Absolut, det ska vi göra. Han är så mäktig Gud. Och sen efter revolutionen jag kände så här att det var mycket orättvisa, det var mycket kvinnoförtryck. Det hände hemska saker, de gjorde hemska saker egentligen i Guds namn. Mm. Och då kände jag att om Gud är kärlek... Hur man kan behandla liksom människor på det viset i Guds namn. Och sen flyttade jag till Sverige. Och det var också Guds hand. Mm. Sänder mig hit. Mm. Och sen... jag sökte alltså sanningen. Jag sökte sanna guden. Det där tycker jag är så intressant att du säger. Ja. Och i mitt hjärta... Alltså, jag visste att... Alltså, fader... var alltid levande för mig. Ja. Men Jesus, de hade gett mig en falsk bild enligt den islamska religionen. Ja. Det var profet liksom. Och sen Gud först ger mig öppnar en utbildning, sjuksköterska. Den var också från honom. Och sen jag flyttar till Skövde. Jag och min son bodde i Göteborg. Mm. Sen Gud sänder mig till Skövde. Och sen sände också Betty i min väg som var hon är hos Herren nu, men hon var en Guds kvinna och hade profetisk tjänst och stark, verkligen full av kärlek. Vad härligt. Så hon var i list var hon också vad jag förstår. Ja, säkert. Själavinnare. Ja, själavinnare, exakt. Mm.
Hon ledde, alltså hon visade först och främst hon visade Guds kärlek, öppna sin famn för mig och min son. Och sen bjöd mig till sin pingstförsamling. Och sen vi går dit och jag hör Guds ord. Och det här var ungefär år 2000, berättade du för mig tidigare. År 2000, runt, exakt. I Skövde pingst. Yes. Härligt. och sen, och Guds ord som säger, du älskar Gud världen så att han utgav sin enda son. Var det en som tror på honom ska inte gå förlorad utan få evigt liv. Mm. Och det är just det budskapet, grepp, kärleksbudskap i mitt hjärta. Mm. Att den kärleken, den juden jag sökte liksom. Där fick du ett möte med kärleken. Ja, med kärleken. Du menar på att Gud inte bara är ord utan han kom med kärleken. Ja, med kärleken. Du fick uppleva dig älskad. Ja, älskad. Ja. Och det var också, du vet, när man levt i en muslimsk land. Ja. Tyvärr, det finns andemakter av islam. Som det... Ibland det blir kamp också mellan ljus och mörker. Mm. Men jag liksom börjar läsa Guds ord och stå fast i min tro. Mm. Och så de släppte. Men det var kamp. Demoner som alltså hade fästen som... Ja, det är lugnens demoner. Lugner. Ja, exakt. Ja. Och fruktan. Och fruktan. Jag har jobbat mycket i Mellanöstern. Och jag har jobbat mycket med muslimer och före detta muslimer. Och nästan alla säger att fruktan är väl det värsta demonen. Och de kan uppleva som att de törs knappt lämna för att det är så mycket fruktan. Ja. Vet du, innan jag hade kommit till Jesus. Så jag hade faktiskt dödsfruktan när jag flög. Jag brukade ta lugnande medicin och sånt för att glömma bort att jag har inget kontroll över mitt liv liksom, om det händer någonting. Jag visste inte ens om jag ska komma till himlen. Nej. För det var så osäkert. Det var svårt att ta på en gud som det var jättelångt borta och man visste inte vem var riktigt den guden. Nej, just det. Men när jag kom till tro på Jesus och gav mitt liv till honom. Alltså jag har enorm frid. Jag har släppt all kontroll över mitt liv. Det är han som har kontroll över mitt liv. Aha. Jag brukar säga det att folk säger så att man inte har tro. Så har man tro har man alltid. Antingen så har man tro på sig själv eller så har man tro på något annat. Exakt. Ja. Sen de som säger att man inte har någon tro säger ja men då har du nog tro men du kanske tror på fel person. Du tror på dig själv. Ja, just det. För att det handlar ju om det. När man väl blir frälst så sätter man ju sin all förtröstan på Gud. Eller? Exakt. Ja, men nu tror jag ju att du kan göra. Nu tror jag ju mer på dig än mig själv. Mm. Det är egentligen en ganska enkel bild av tro. Maria, vi ska ta och lyssna på en liten musik. Mm. Ska vi fortsätta att samtala kring det här fantastiska vittnesbördet som du har. Ja. Jag tror att många är berörda. Som sagt, vi ska ta och lyssna på en sång och sen så kommer vi tillbaka. Kajsa Tengblad med en fantastiskt vacker, melankonisk låtsång. Ni kan också skicka in era bönämnen. Ikväll ska vi ta och be. Någonstans där efter 9. Kanske någonstans 20:15 över någonstans ska vi ta och börja och be. Så då ska vi ha ett stort bönemöte tillsammans med människor ifrån hela Sverige och även Norge. Där du säger ditt amen och ja. Men du kan skicka in bönerna och det har vi på många olika sätt. SMS, om du har en mobiltelefon så skickar du, först skriver du bön. Som meddelande 72 721. Det är numret. Och skriver du bön först och sen skriver du vad du har på ditt hjärta. Då kommer den att komma fram till min iPad. Och jag kommer få den på en gång. Du kan också ringa in. Där har du telefonnumret 08 677 76 76. Eller om du bor i Norge så ringer du på 400 38 200. Sen kan du också skicka här på iPaden. Därför vi sitter med vår iPad här ibland. För vi vill titta. Och där kan du då skicka in också dina bönämnen. Och jag ser redan nu att jag har skickat in lite här. Vi tittar från Hedemora, Anna Hassinen. Vad kul. Sen har vi Andreas Lik också från Söderhamn. Kul att se dig också. Lilian Lindblom från Färila, Kolsva. Ja, Inga Pagreus. Vad kul. Fortsätt bara skriva vart ni kommer ifrån. Jag tycker det är jättekul att ha den här interaktionen. Maria,
Du berättade för oss precis här innan din resa i Iran. Du är uppvuxen i Iran men också som muslim. Mm. Sen så fick du ett gudsmöte runt 2000. Ja, just det. Jag kom till Sverige 1992, för 28 år sedan. Ja. Ja, det är lång tid. Ja, lång tid. Ja. Men här har du fått möta Jesus. Ja, det bästa. Det är bästa gåvan. Det lyser nu, när du säger. Av hans nåd. Alltså, du vet, jag är så Gud tacksam för evighet. Just att om han hade låtit mig liksom dö under bombattacken, så skulle jag förlorat evigheten. Ja. För alltså jag skulle gått evigt förlorat, men han räddade mitt liv och sände mig till Sverige. Och sen jag ska berätta vad som hände. Ja, det skulle absolut göra. Alla sitter på knä eller står på tå och vill höra mer. Ja, alltså det en resa som jag själv ibland också, när jag tänker vad som hänt liksom under den resan. Ja. Så det är Gud så mäktig. Alltså han överraskar hela tiden. Ja. Ja, just det. 2002 jag döpte mig i Smyrna kyrka i Göteborg. Och sen flyttade jag till Stockholm. 2006 var det. Just det. Och det var också Gud öppnade faktiskt. Jag vet inte, men jag tror det var handlade om att han ville sända mig till Bibelskolan, Arkens Bibelskola, ge mig anlägg, utrustning och växt. Ja. Det var så här att egentligen jag hade kommit till tro, men eftersom jag hade mycket runt omkring jobbet och allt, så jag var inte mycket påläst Bibeln. Jag levde inte riktigt liksom överlåtet, vi säger så. Ena foten i den här världen, andra foten i den andra världen. Och sen det kom in på min arbetsplats, det hände lite tråkiga saker. Och kom in bitterhet i mitt liv. Nej då. Och sen, eftersom det står i Bibeln att det står synda inte, låt inte vreden, låt inte solen gå över vreden, synda inte och ge inte Satan plats i ditt liv. Och det är precis jag missade det, för jag hade oförlåtelse och det öppnade större för mörkret i mitt liv. Jag blev sjukhuskriven, jag blev attackerad av demoniska krafter. Och från den tiden jag fick diagnosen Crohns, det är en tjock tarminflammation. Och jag började äta starka mediciner för att bromsa den sjukdomen. Men då kände jag att jag kan inte leva så. Utan jag måste ge mitt liv till Jesus, leva för honom. För det finns ingen annan väg att gå. Det enda vägen bara Gud kan rädda mig, Gud kan befria mig och hela mig allt. Så jag satte min tro på Jesus. Jag sa, Jesus, jag ger mitt liv till dig. Ta över. Jag vill låta mitt liv till dig. Jag vill tjäna dig. Jag vill ära dig med mitt liv. Jag vill leva för dig, Herre. Och jag var i bön, jag lyssnade hela tiden på lovsång, läste Bibel. Alltså jag tog på allvar min tro. Och då Gud såg mitt hjärtas överlåtenhet. Och han sände sin heliga ande mitt i natten. Så jag vaknade av min egen röst. Jag visste inte vad jag sa, men jag visste med det språket jag prisade Gud. Ja. Och heliga ande hade kommit och fött min ande på nytt då. Mm. Började hända bra saker i mitt liv. Alltså allt det mörkret försvann. Och sen jag skulle köpa en lägenhet. Och jag hade tittat och valt. Och jag höll på att ge bud. Och sen för mig var det sista budet. För det var en annan som vill ha den lägenheten. Det var konkurrens liksom mellan oss. För mig var det liksom sista budet. Och jag sitter framför min laptop och tittar på lägenhetsbilder. Och jag sa så här, Gud, Jesus, jag vill ha den lägenheten. Ja, du vet att jag har inte mer råd. Liksom. Du låg på liksom max. Ja, max. Jag hade inte liksom mer råd att gå över så. Och sen hörde jag faktiskt Jesu röst i min ande. Ja. Och han sa så här, den ska bli din. Okej. Och då, en gav vishet bara.
Exakt. Nej, men det var så här, jag hörde Herrens röst i min ande. Och dagen efter ringde mäklare och sa så här, har du drömt? Så. Jag sa, vadå? Ja, nej, den mannen vill inte ha lägenheten, den blir din. Och jag fick av Herren min fina lägenhet. Den har priset gått upp och han har välsignat mig med den. Och sen var det med bibelskolan. Och jag kände inte alls Arkens församling, var den fanns. Jag tittade på tv, öppna kanalen. Och sen pastor Gunnar predikade. Och jag kände vilken fin predikan. Var finns den pastor eller den församlingen? Jag googlar och hittar Kungsängen, 30 minuter med bilen. Så jag åker dit. Och där heliga ande kommer och möter mig. Tårar rinner. Guds beröring, kärlek, fylld. Och Gud kallade mig på bibelskolan då. Ja. Och jag visste inte hur det ska gå till liksom, med ekonomi. För att det är på förmiddagar man går på. I halvtid. Halvtid, precis. Jag sa, Herre, jag lyder dig. Jag gick och satte mig på bibelskolan. Jag sa, jag tar steg i tro. Resten jag lämnar dig. Du får lösa det med ekonomi. Och han gjorde en enorm mirakel alltså. För att jag ville inte liksom fortsätta på min arbetsplats och jag fick ett års lön. Ah. Oj då. Det var Herren, det var från honom. Jag fick favör. Det är verkligen favör. Ja. Och sen jag gick årskurs ett och det var liksom berg av is som Gud smälte. P&P med sitt ord och alltså sitta vid Jesus fötter och ta emot hans kärlek och lyssna på hans ord och växa andligt, det är det bästa som man kan göra i sitt liv. Du rekommenderar andra gången bibelskolan? Ja, absolut, det bästa som man kan göra i sitt liv. Som att sätta sig, investera på Guds rike och få del av Guds ordet varje dag, få lyssna in detta ord. Alltså jag blev själslig, exakt, själslig helad. Jag fick möta Guds kärlek på alltså, ett speciellt sätt. Ja. Och sen jag kunde också liksom få harmoni i min andliga liv, själslig, själen, allting. Liksom. Det går ju inte liksom genom yoga, mindfulness. Nej, och sånt. Utan det äkta kärleken. Det är själva Gud, som han som skapat oss. Det finns en plats som ingenting kan fylla, den platsen, bara Gud själv. Ja. Och han får möta oss. Och när vi kommer till honom, han fyller den platsen med sin kärlek, sin närvaro som vi behöver. Och den ger oss frid och trygghet och harmoni i vårt liv. Amen. Underbart, Maria. Vi ska fortsätta. Och nästa del som vi ska ta med dig, så ska vi också tala lite grann om vad Gud gör igenom dig. Ja, just det. Först fick han tag på dig, eller hur? Just det. Han frälste dig. Men sen så använder han dig på ett speciellt sätt. Just det. Och det tror jag. För som sagt, va, som jag sa redan från början, så upplever vi en röd tråd genom alla gäster. Dels har de ett eget personligt gudsmöte. Fått möta Jesus, men sen vill de också föra ut det här budskapet. Och Maria för ut det här budskapet på ett väldigt speciellt sätt. Så vi ska samtala kring det nu efter den här pausen. Vi ska ta och lyssna på en sång och hänger du med oss bara ikväll. Edvard John där, härlig sångare. Maria, innan den här pausen så samtalade vi kring många olika saker. Men du sa att du hade fått Crohns sjukdom. Just det. Eller hur? Ja. En tarmsjukdom. Ja. Men du fick ett helande. Just det. Berätta. Mm. Det var 2015. Jag gick andra året på bibelskolan. Mm. Jag kände att Gud kallar mig igen. Så jag gick på bibelskolan och vi lärde oss att vi kunde ta helande genom våra tro. Och jag kände att jag var trött på den sjukdomen, Crohns sjukdomen. Jag tänkte att jag ska faktiskt handla i tro. Ja. Och ta emot helande genom min tro. Ja. Och jag började be till Gud och så det var 2015, 25 maj, klockan 2:15 mitt i natten. Så jag vaknade, jag kände Guds närvaro, alltså helige ande besökte mig i mitt hem. Ja. Så helige ande visar mig i min ande allting som jag ser dig.
med mina fysiska ögon. Han visar först namnet Iran. Ja. Och sen kommer han cirkulera med sin kraft i min tarm. Han gjorde en annan helande mirakel också. Upplevde du att det liksom pågick någonting? Ja. Han cirkulerade. Du kände? Jag kände. Fysiskt. Och han gjorde också en annan mirakel som på framtiden det kommer också. Mm. Jag vill inte ta upp just nu. Men där och då blev du botad ifrån Crohns. Två helande mirakel gjorde med min kropp här. Alltså vi pratar ett ögonblicksmirakel eller var det något som skedde under en kortare tid? Nej, ögonblicksmirakel. Ja. Och sen kom heligan över mig och jag kände under Guds eld och kraft att jag håller på att tappa andan. Oj då. Och sen somnade om och vaknade som en ny människa. Jag hade tid hos min läkare, jag skulle lämna också prover. Så jag lämnade blodprover och gick till läkaren. Och hon undersökte mig med koloskopi, man ser på skärmen. Den går in i tarmen. Och hon tittade på mig som en frågetecken och sa så här. Men jag vet inte vad som hänt. Alla dina provsvaren, alla värden är normala och den sjukdomen har vänt. Du har inte den sjukdomen längre och du ska komma tillbaka. Vi kommer att kalla dig var sjätte månad för uppföljning. Mm. Och det var förra året läkaren sa så här. Ja, nej, men vi kommer inte följa upp dig. Jag skriver på din journal. Den helige ande Jesus kommit och helat dig. Mm. Så du får i så fall kontakta oss. Om det ska bli något problem. Så i din läkarjournal skriver de att Jesus har helat dig? Ja, de har skrivit. Så du behöver inte komma tillbaka för något? Nej, precis. Exakt så. Det är underbart. Och sen ett år efter Birger Skoglund bekräftade Jesus kallelse. Och han sa så här, Herren kommer sända dig till ditt hemland när tiden är inne. Mm. Och det kommer bli Herrens ljus bland ditt folk. Allt du kommer binda på jorden så kommer han binda för dig. Allt du kommer lösa på jorden så kommer han lösa för dig. Och du kommer att leda ditt folk till Herren. Just det. Det kommer bli stort, alltså tjänst som Gud kallat mig för i Iran. Jag tror vilket kommer att ske efter kriget som det kommer bli mot Israel och sånt. Mm. Och Gud kommer att ta bort eftersom vi har en profetia om Ilam. Ja. Gud säger att jag ska göra slut på de makterna i Ilam och sätta upp min tron i Ilam och ge friden tillbaka till Ilamiter i de sista tiderna i Iran. För det är också så att Iran finns ju omnämnd i Gamla testamentet, Persien. Persien och Ilam. Ja, exakt. Ja. Så det är ju det området exakt. Som har funnits där. Ja. För nu kommer vi in på något väldigt intressant, för vi har lite kort om tid. Men det är ju din tjänst. Just det. För förra året förvandlades ju alltihopa. Exakt. När ett team från USA, The River Church, kom till Arken. Just det. Och utmanade er lite grann för att vinna människor. Exakt. Där och då hände någonting. Ja, precis. Vi gick ut och vi såg att faktiskt öppenheten bland folk. Och, de ville lyssna. De ville lyssna och en del kom till tro och sånt. Och sen, det var faktiskt i slutet av juli var det. För mig, när de åkte iväg så jag kände liksom okej, det var just med dem då liksom vi gick ut. Jag bad under bönen så helige ande sa så här till mig, gå ut. Mm. Och sen jag ringde till några av mina väninnor och frågade om någon, jag visste att Gud säger att gå ut och evangelisera självklart. Ja. Ingen kunde följa med och sen sa Gud så här till mig, jag är med dig, du behöver ingen, gå ut, jag är med dig. Sen går jag ut och bland av de frälsa en tjej som heter Eva. Ja. Och hon hade ropat till Gud, var är du Jesus? Och sen kommer jag säga till henne, Jesus älskar dig. Och sen hennes tårar rinner och jag ledde henne till frälsning. Och i bakgrunden, och sen kommer helige ande över henne, jag ber alltså dessa enorm Guds närvaro och kraft var över henne. Och sen i bakgrunden, någon sjöng Amazing Grace. Och hon sa så här, Jesus sände Maria. Och Maria säger till mig, Jesus älskar dig. Och sen kommer Guds kraft över mig och bakgrunden. Någon sjunger Amazing. Vilken scenario. Det är som en gudstjänst utomhus. Gudstjänst, exakt. Och sen
Alltså jag känner att jag, eftersom Gud kallat mig, så måste jag gå ut varje lördag. Och jag har varit trofast, jag har gått ut och jag har sett Guds hand. Egentligen ett år innan jag skulle, Gud kallat mig att gå ut. Ett år innan så Birger Skoglund profeterade, han sa så här: Herren håller din hand, ni går tillsammans ut, vinner själar för hans rike. Med den takten som du kan. Och så, alltså, varje gång när jag har varit ute och liksom evangeliserat, så Gud har överraskat mig. Mm. Och hittills nu 1374 personer kommit till tro. Alltså jag fattar ingenting, det är inte jag, det är vi Gud. Vi pratar om mindre än ett år. Ja, mindre. Alltså det var sen i slutet av juli. Alltså öppenheten är så stor bland annat. Tack, ungdomar mellan 15 och 25. Alltså de är hungriga för Guds ord. Och de tar emot Jesus. Och det är kärleksflöde, Guds närvaro. Och jag också, alltså jag brinner för de unga människor. Ja, jag älskar när de tar emot Jesus. Jag vill bara krama om dem. Mm. Det är som att du blir frälst varje gång som de upplever deras glädje. Och sen det var också en profetisk syn som Angela från USA hade Gud visat. Att visat just den plattan och den guldklockan på Åland City. Mm. Grå svart golvet. Hade sagt att ni måste gå dit och lösa ut ny ljud. Inta Stockholm för evangelisation. Och det är precis det just där jag går ut. Och det var attentat också just på den platsen. På Drottninggatan, ja. Och det jag upplever, alltså, det är Guds närvaro, frid och det öppenhet. Och Guds kraft kommer. Amen. Över människorna och de blir frälsta. Och det kommer alltså bli mer. Det är bara början. Ja, det är jättebra. Och du går ut själv frimodigt och bara predikar evangelium. Bara, Jesus går ju ut tillsammans med dig. Ja, exakt. Jag känner att visst min församling också, Arken, de har varit sammanlagt över 5000 någonting. Men Gud kallar också oss som församling, som individ. Och jag har känt att Gud har kallat mig just specifikt att gå ut just det området. Och det för att Gud har gett oss var en givna bana att vi ska löpa på våra bana. Ingen ska tränga sig i andras bana, utan vi ska välsigna varandra. Och Gud har kallat mig för Iran också. Det är inte bara Stockholm, det är bara början. Och jag ger ära till Gud. Och just att hans namn ska upphöjas och människor som inte har hopp, som inte har frid. Friden, han är fridens första. I honom finns frid, i honom finns liv. Och det är han som ger eviga livet, för han är vägen och sanningen, enda vägen och sanningen livet. Livet finns i honom. Amen. Och han är kärleken själv. Och det är han som möter och frälser människor. Maria, lite senare tar jag in dig igen. Och då ska du förklara vem Jesus är och du ska leda människor till frälsning. Absolut, eller hur? Det är min passion. Det är din passion. Ni hör vilken passion. Anledningen till Maria har den här versionen, den är egentligen ganska enkel. Hon har fått ett eget personligt möte med Jesus. Och det har fått hennes liv förvandlat. Så det är egentligen, det är väldigt enkelt. Det är inte alls komplicerat. Som jag sa, så kommer Maria här lite senare. Hon kommer förklara frälsningen ännu mera. Och sen så kommer hon också leda dig till frälsning. För du sitter där, du kanske inte har tagit emot Jesus. Kanske du först nu förstår att det är liksom inte en religion som vi försöker prestera här för någon, eller presentera. Vi försöker inte mäta en religion som är bättre än någon annan, utan vi försöker faktiskt bara berätta om att vi kan få ett personligt möte med den här Jesus. Så det jag skulle önska att ni gör nu, det är att ni delar det här. Dela med era ofrälsta vänner, för jag tror att vi alla har ju, de flesta har ju Facebook. Och vi skulle kunna dela den här sändningen. På det sättet så når du ut till dina vänner, för det är så att många smygkikar på de här programmen. Vi vet att vi har jättemånga tittare som smygtittar, som sitter där i ensamheten. Så du kan hjälpa oss att nå ut. För lite senare som sagt var så kommer Maria att förklara Jesus. Hon kommer att be till frälsning. Och där kommer människor stämma in i en bön.
Nu ska vi ta in en ny gäst. Men innan det så ska vi ta och lyssna på en liten kort undervisning av Samuel Liljeblom och en liten musik. Och sen så får vi en ny gäst. Så häng med oss här ikväll. Då har jag fått med mig min andra gäst för kvällen. Jag har en tredje gäst som kommer lite senare. Och kväll, det är Thomas Kassar. Välkommen. Tackar. Tackar. Varmt, varmt välkommen. Du har en levnadsstory som är fantastisk på många sätt. Men som har haft många, ska man kalla för många djupa dalar. Du har gått igenom många tuffa saker i ditt liv. Du har suttit i fängelse många år. Du berättade för mig att du har varit fosterhemsplacerad 63 gånger innan du var 20 år. Så är det. Vad gör det med en människa när man alltså inte, man har sån rotlöshet i ens uppväxt med 63 placeringar? Tilliten blir väldigt rubbad. Ja. Vuxna förebilder blir också rubbad. Ha en fadersgestalt och en modersgestalt blir också rubbad. Jag är ju själv pappa då och jag kan ju se konsekvenserna det att jag aldrig hade en riktig pappa. Du har inte haft vad man kallar för en normal familj. Så hade jag inga referensramar så att jag tyckte att hur ska jag vara en bra pappa till min son? Han är 19 år idag och det är ju bara ett mirakel i hela hand. Mm. Så jag kan känna liksom att det fattas väldigt mycket. Mm. Men jag är en bra pappa idag. Mm. Jag har en far i himlen som är närvarande idag. Ja. Det tog lång tid för mig att förstå det där. Ja. Men alltså när du har berättat ditt liv för mig så liksom, då tänker jag mig, det kan inte bli mycket mer fel. Det blir liksom, det är så sönderslaget. Mm, mm, mm. Men det här gudsmötet som upprättar ditt liv är ju så makalöst. Mm. Även om det inte har varit en enkel resa så har ju ändå Jesus gjort ett fantastiskt verk i dig. Jag tog emot Jesus, eller ville ta emot Jesus, när jag var placerad i mitt första fosterhem, när jag kom från barnbensgård. Det här var ju på 70-talet, 60-talet någon gång. Så, ja. I och med att jag kom upp och skulle gå om fjärde klass. Från Stockholm upp i Jämtland, 08, mobbad, och jag var i den allmänna måltavlan. Mm. Det fanns två bröder i skolan. En gick i min klass och en gick i klassen ovanför. Mm. Som var kristna, de var alltid glada, de var alltid vänliga och de hade någonting som såg, det där vill jag ha. Och jag bodde hos kyrkvaktmästaren i Mattmar. Ja. Där jag har varit misshandlad i 2,5 år. Jag var tvingad att göra saker. Jag ringade i Helmholtzringningen. Klockan 6 så skulle jag in och trampa igång klockan. Mm. 9-ringningen, 10-ringningen, sen 11-ringningen ringde fadern, eller pappan i hemmet där då. Mm. Men 9 och 10 då skulle jag trampa igång. Lilla klockan först och stora klockan sen. Ja. Och så skulle jag gå och låsa kyrkan klockan 12. Och gjorde jag inte som jag var tillsagd så fick jag stryk. Och frågasatte jag någonting så fick jag stryk. Alltid stryk. Och där, ja. Och där höll jag på i 2,5 år. Mm. Så min reaktion när jag lyckas komma därifrån. Då vände jag Gud ryggen och sa att det vill inte jag ha att göra med. Nej. Det var ju liksom bara en lagiskhet. Och det var bara liksom måste. Och gjorde jag inte så fick jag stryk. Och det satt i väldigt länge. Jag var väldigt misshandlad. Men då var du av med möjligheten att få ta emot flera fosterbarn. Mm. Min fru läste den här rapporten som vi hämtade ut från stadsarkivet. Ja. Och den var så här lång. Med alla dina placeringar. Placeringar det. Och hon började gå terapi efter det nästan. Hon behövde gå terapi. Ja, men det förstår jag. Alltså bara du, alltså när du, Thomas, du berättade för mig bara att när man har haft 63 placeringar. Det bara det är ju misshandel. Mm. Det är ju misshandel. Att inte få uppleva någon form av trygghet hos någon. Utan hela tiden plockas från ena platsen till den andra platsen. Och det var väl det som ledde mig ut i full narkoman redan vid 13-14 års ålder. Mm. Så började jag injicera fram till jag var 40 år ungefär. Det är 22 år sedan jag kom ut från fängelset. Droger och kriminalitet kom. Droger, grov kriminalitet, farlig. Mm. Du vet Thomas, jag har jobbat med mycket missbrukare. Det här är ett så vanligt vittnesbörd på ett sätt. Och jag möter ju många andra människor som föraktar missbrukare väldigt mycket. Och frågar sig hur kan de, och de och de, och så pekfinger hela tiden. Och jag gråter så många gånger inombords för jag tänker så här, men du vet inte.
Jag har mött de här människorna. Deras bakgrund med 63 placeringar som barn, när man inte haft en trygghet. Alltså, empati måste man ha och förståelse för en sån. För det formar ju ditt liv. Det skrämmer många. Jag märkte i församlingen, folk har varit rädda för mig fast jag har talat om att jag är inte farlig. Bakom den här fasaden som man lägger på sig att vistas i anstalt i de här miljöerna så sitter en sån här liten björn som bara skriker, krama mig, se mig. Ja. Och så folk är rädda att konfrontera en för de är rädda för de har hört historien. Ja. Den skrämmer dem mer än personligheten framför. Mm. Och då skaffar de sig en bild av det hela. Men till dig som tittar på det som har de här fördomarna. Om man tittar igenom hela Bibeln så var det just sådana som mig som Gud reste upp. Moses, David var en mördare också och anstiftaren till mord och Paulus var ute och skulle döda allihopa. De reste Gud upp och använde och gjorde någonting stort av. Bra, jag känner mig ganska gott sällskap i det här. Ja, jag tycker förmånen att få prisa och tjäna Gud på det sättet. Ja, det är inte någon av dem som var perfekt. Paulus som är vår största förebild, han var ju mördare. Ja. Och han hade fullmakt till att gå ut och fängsla. Och sätta sig. Det står att han andades hat. Jag brukar alltid tänka på att vilken andedräkt han hade. Och vi talar ofta om honom när han blev slagen till marken alltihop det här och blev förblindad. Ja. Men i den historien som jag tycker är mest fantastiskt, det är Ananias. Mm. När Gud säger åt honom att han ska gå till ja. och be för en man. Och säger, han har ju fullmakt att mörda oss. Ja. Men mot sin rädsla och ryktena som är, oss, som är på oss då, så gör han, okej Gud, har du sagt det så gör jag det. Mm. Och tack vare att han gjorde det så växte en församling fram. Och Gud kunde bygga sin församling. Han tycker jag är den stora hjälten i den här historien. Ja, men visst är det så. Ja, ja. Men han var lite rädd då. Han var jätterädd. Du har mött människor som har varit lite rädd för dig också, förstår jag. Ja, jag är också rädd ibland att gå ut. Och så här. Men jag vet att gör inte jag det så kommer Gud köta och hålla huvudet på mig. Mm. För att han ger sig inte. Utan, och jag har sagt att jag är villig. När du ber mig göra någonting så är jag villig att gå. Men då får du öppna vägarna. Ja. Du har sagt att jag här är jag. Sänd mig. Precis som Jesaja sa. Du är villig. Ja. Jag har börjat förstå att det står ju så här att samma kraft som uppväckte Jesus från de döda bor i dig och mig. Och till den som tror. Detta nådes evangelium. Det är nåd. Som förvandlar. Och det har blivit så tydligt för mig nu när jag har gått den här bibelskolan. Går då. Mm. Salanders ministry. Just det. Predikantskolan där. Och du har fantastiska lärare. Två har varit här alldeles nyligen i veckan. Ja. Eller, ja, du har berättat Micke Levin och Rickard Salander var här. Och de har öppnat upp nådens evangelium på ett fantastiskt sätt. Ja, det gör den här skolan. Och den är viktig. Det är otroligt viktigt. Ja, för det är så mycket religiösa andemakter som försöker hålla oss ner och besjäla oss de andliga nådegåvorna som vi alla troende har tillgång till. Absolut. Det är inte bara vissa förberedare som ska lägga händerna på. Alla ska vi lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Vi ska kasta ut demoner. Vi ska. Det är vårt uppdrag. Absolut. Det är ett bud, det är inget lagiskhet. Absolut. Absolut. Och där vänder man på ibland. Absolut, för jag tänker Johannes 14 som säger den som tror på mig ska göra det jag gör och större än detta ska han göra att jag går till fallen. Och det betyder den som tror, det, där är vi inräknade, där finns vi. Då behöver man ingen specialbiskop eller någon påve eller något annat. Utan det finns ett allmänt prästadöme. Dessa tecken ska åtfölja den som åkallar det är bra. På mig. Jag är ju militant troende av det allmänna prästadömet där vi kan vara med och tjäna Gud och predika och Herren smörjer sina tjänare, vem de än är, som ber sig ut, eller hur? Ja, absolut, absolut. Men nu ska vi ändå ta oss vidare lite grann i din frälsning, för du berättar för mig, för det tycker jag är lite speciellt, 1989 ja. Så bestämmer du dig för att tro, visst är det så? Jag bestämmer att jag ska ge Gud chansen chans. Igen. Ja, ja. Och då bodde jag i Oskarshamn. Så 1 maj 89, då gick jag ner till Birgborg och Ulf Ljunggren på Shalom. Och sa att så här ligger det till. Och, så här. Och de tog hand om mig på en gång. Och tog in mig på ett vandrarhem där i Oskarshamn. Och jag fick kläder och... Då fixade jag så jag fick åka ner till Böda Camping hette det. Inte den Böda Camping på tv, det finns en annan där. Lasse PP var ner och det var Sveriges minsta församling. Det var här Bo och Maj Lundin. Ja. Och så var det visst en till, jag tror det var 3 eller 4 den församlingen. Det var Sveriges minsta församling. Där var jag då några månader och så var jag döpt i Kalmar Pingstkyrka av Ria-pastor Roland Antonsson. Okej. Ja.
Och sen så var jag med Shalom och det tar. Och Shalom ska vi berätta, det är den här evangelisationsbåten. Missionsbåten, ja. Systerbåt till Lida. Exakt, den första båten de hade, tror jag. Så att de hade jag väldigt bra. Och sen började jag gå bibelskola på UMU utifrån det sen. Där och, men jag hade en väldigt brokig, för att jag stod ju liksom i den här... Jag var så rädd att hamna under fel undervisning. Mm. Så jag var ju väldigt vilsen i min församlingsplantering som jag skulle vara i. Då, att det står ju att akta för falska profeter och ulvar i fårakläder. Så jag var ju väldigt otrygg i det här. Då. Och det kan jag ha att göra med min uppväxt också. Det är nog också. Rotlösheten. Det är svårt att hitta den här roten. Att lita på någonting. Så jag vandrade mycket fram och tillbaka. Jag var ute i missbruk och gick i Tommy Gud. Och så, och så såg det ut väldigt länge. Mm. Även för 2 år sedan så hamnade jag i en djup depression. Där jag tänkte ta livet av mig och alltihop. Och var ute i ett återfall. Va? Ja. Vi får de här prövningarna och alltihop, men jag har aldrig övergett Gud. Jag har alltid försvarat Gud i det hela. Ja, det är bra. Det är jättebra, Thomas. Vi ska fortsätta samtala. Det finns, jag vet ju, vi har ju redan samtalat, så jag vet att det finns ett väldigt djup. Det finns hur mycket som helst. Men vi ska ändå ta en liten paus, och vi ska ta och lyssna på en sång, och sen kommer vi tillbaka igen. Så häng med oss. Genom allt med Kjell Samuelsson. Jag tycker den är så fantastisk. Jag älskar Samuelsson. Man är uppväxt på 80-talet med dem. Thomas, du har ju berättat om din bakgrund, om 63 placeringar. Och det är klart att det formar ju, när man är så krossad som barn, så formar ju det ett helt liv. Va? Men du har fått ett gudsmöte och Gud har liksom klivit in i ditt liv. Absolut. Och skulle du vilja ta oss vidare i den här din personliga resa med Jesus? Den har varit krokig. Ja. Har den varit ända fram tills nu för 2 år sedan. Ja. Snart. Då jag kom tillbaka från att jag gick ut och jag hade ångest och depression och tänkte ta livet av mig. Och var ute i ett missbruk på 3 månader. Men resan där det började bli en upprättelse, det var jag träffade min fru för 18 år sedan. Ja. En fantastisk fru som jag som stått ut med mig i 18 år. Hon skulle ha guldmedalj. Just det. Och då, under den tiden har du haft en resa. Tre, fyra återfall. Och det är ganska stora återfall. Ja, det har varit alltså med tanke att avsluta mitt liv. Ja. Och det har varit min att inte hittat in, inte känt mig välkommen i församlingen. Det har varit, eller var det liksom mycket som har samlats på. Men Gud har funnits med och hållit mig, att jag skulle vara död flera gånger om. Ja. Under de här återfallen. Ja. Och jag vet att folk har liksom bett för mig. Va? Gud välsigna mig redan 89 med en andlig mamma. Mm. Som har trott på mig under det här året sedan 89. Så att Kerstin Andreasson heter hon, bor i Borås. Ja, just det. Ja, och fantastisk. Tacka Gud för de andliga mammorna. Hon är fantastisk. Hon har betytt så mycket för oss som familj och för mig. Hon har stått med öppen famn varje gång hon kommer tillbaka. Och jag vet att första gången jag gick ut ett återfall så väckte Gud henne. Då var hon i Thailand. Ja. Och då ringde hon min fru och sa, vad är det med Thomas? Ja, han gick ut i natt. Ja, Gud väckte mig, då måste vi be. Mm. Och jag försökte ta över dos och grejer. Och då hade folket fått en bönenöd. Ja. För jag skulle ha dött för att jag tog så mycket heroin. Provade på det. Och det hände ingenting. Ja. Och det var bara att Gud var med. Gud var med, och det har hänt så många sådana grejer under det här tiden att Satan har liksom verkligen försökt ta livet om mig, för att jag har en stor kallelse på mitt liv. Just det. För då kommer vi in lite grann också på det. Alltså, när du väl får frälsning så kommer nästa sak, det är också en kallelse. En upplevelse på insidan att Gud har en plan för mitt liv. Att bli till en välsignelse. För man kan säga så här, tidigare var du en förbannelse och du var förbannelse för människor. Så är det. När man lever i missbruk, då är man inte till välsignelse. Man är inte till gott. Jag är ingen trevlig människa. Man är ingen trevlig människa. Men Gud har en förmåga att vända på allting. Absolut. Så nu blir du en välsignelse. Ja. Och Gud vill att du ska vara en välsignelse. Och får du då en kallelse av honom. Du har berättat för mig om så mycket olika saker som Herren har liksom lagt på ditt hjärta. Bland annat jultid. Ja. Vill du berätta lite grann vad du har gjort under jultiderna? Det började med att jag började samla in julmat. Tyckte att alla ska få fira en fin jul.
Och då hade jag utifrån min brist att jag satt ju ofta på anstalt. Då fick man Röda Korset lilla påse med en tråkig bok och en clementin och ett paket russin ungefär. Och, ja. Och tänkte att de ska ha någonting. Som du inte hade haft. Ja, ja. Och jag firade aldrig jul med mina föräldrar. Jag fick aldrig julklappar. Och så jag började med att fixa julmat och då hade jag alla de här finaste restaurangerna. Ulriksdals värdshus, Wallmans salonger. Och Gröna Stugan var med och jag hade Sheraton och jag hade Grand var med. Och jag fyllde en hel buss med julmat varje år och så delade vi ut det. Först var jag på Ria, så gjorde jag det med Centrumkyrkan i Sundbyberg och sen så slutade jag med att jag var uppe på Klara kyrkan. Mm. Och i Sundbyberg när jag var där så tänkte jag, men då måste jag få en julklapp, för det fick jag aldrig jag. Mm. Och då började jag gå runt och börja tigga och där visade Gud på den gåvan han lagt ner med att kunna få folk att skänka till de här människorna. Vi räknade ihop i Sundbyberg första året och då räknade vi att det är över 360 000. Alltså alla butikerna i Sundbyberg var med, till och med alla fyra bankerna var med och gav en gåva. Och du var initiativtagare till det här? Jag var initiativ. Ja, jag, det var Gud. Ja, men det var ju men Gud använder människor. Ja, absolut. Han kan använda en åsna också. Ja, absolut, men det är det jag menar på att det är självklart att Gud lägger saker i hjärta, men någon måste ju säga ja till kallelsen. Ja. Det är ju inte skött. Och det är ett testjobb, för att det tar ett par månader att dra ihop där. 360 000. Ja. För att du vill att människor ska få uppleva julen som du själv inte hade fått uppleva. Ja, att de ska få känna sig älskade och få ta emot en gåva, få äta gott. Det är ju kärlek. Det är Guds kärlek. Det är kärlek. Ja. Det är kärlek. Inget annat än ren kärlek. Så omsorg om andra människor. Så det höll jag på med i 15 år ungefär. Mm. Och nu håller jag på då i en annan förening och samlar julklappar mest. Just det. Maten har ju blivit så reglerat att vi får ju inte hämta mat från restauranger om vi inte har kylbilar och alltihop där, va? Och då fokuserar jag på julklappar istället. Så nu har jag, det här året så var det två föreningar. Dels Krut som min fru jobbar i och som jag var en av grundarna i. Jag och min fru och en till och grundade den. Ja. Så jobbar med missbrukande kriminella mammor med barn. Och så en annan förening, en fritidsförening. Så att de får julklappar. Oanvända julklappar, inte begagnade julklappar. Oanvända nya saker. Och det känns värdefulla saker. Ja. Och det är till dem, inte till mig. Jag tar aldrig någonting själv. Nej. Om inte jag får lov av dem. Så det har hänt att butikerna som vet att jag inte tar någonting själv säger att du ska ju ha en julklapp på. Vet du vad, Thomas? Jag tänker på bibelordet här. Allt samverkar till det bästa för den som älskar Gud. Det är ett bibelord. När man läser den och så tänker man så här, din bakgrund med allt som du har varit med om, alla de här olika sakerna som har varit så negativa. Och så allt samverkar det bästa. Till slut så vänds det där dåliga till ändå att det blev någonting gott. Att det jag inte fick uppleva, det ska de andra få vara med om. Eller hur? Så dina dåliga erfarenheter blir till någonting gott. Absolut, absolut. Visst är det väl så? Och det är väldigt vackert. Och det vackraste är att Gud har välsignat mig med den här fantastiska frun och min son som är ett mirakel i sig själv som inte egentligen skulle kunna finnas till. Just det. Och det är en annan historia som är väldigt fascinerad hur han kom till. För det måste ju vara speciellt för dig som när du har en sån bakgrund där du liksom inte har, när det är så rotlöst och inte familj är för dig, det är liksom det är bara negativt. Det är Sverige har det blivit. Jag har bott från norr till söder i ja. Men så får du får en fru och ni har varit gifta i 18 år. 18 år blir det i år, ja. I juli i år. Så vi var gifta i 18 år och var ihop i 22. Precis, och ni har också en son tillsammans. Son Gabriel. Som är ungefär lika gammal. Ja. Som vi för tidigt född vägde bara 800 gram när han kom. Oj då, vilken månad kom han då? 4 plus 8 tror jag. Oh. Så han var 3 månader för tidigt. Ja, det då är man lite, alltså 800 gram. Normal barn väger ju runt 3 kilo. Ja, jag vägde nog nästan 4. Oj då. Men jag tänker ändå på det här med att då får du ändå uppleva att okej, du fick ingen pappa i den bemärkelsen, men du fick ändå möjligheten att bli en pappa. Ja, och den rollen var jag väldigt osäker på själv. Mm. Jag hade inga referensramar hur en pappa skulle vara. Jag visste bara vad jag ville ha av en pappa. Mm. Men hur skulle jag vara den pappan själv? Ja. Så jag var ju väldigt otrygg samtidigt. Men jag har bara gjort så gott jag kan och låta Gud. Jag har sagt till Gud så här. Gud,
Jag har fått äran att få ha ett barn. Du får, jag lägger honom i dina händer. Ja. Skickliggör mig till att vara en bra pappa. Och jag har inte varit den bästa pappan utav det här. Men när jag kom tillbaka och så sa min son någonting fantastiskt. Pappa har lärt mig någonting. Att hur tungt jag än faller så går det alltid att resa sig upp. Ja. Så han har sett liksom vad Gud har gjort och rest mig upp igen när jag har varit totalt slagen. Ja. Och det har han tagit till. Och det är så fint, det är så vackert. Ja, men det är jättevackert. Så pappa inte har några egna referenser av vad pappa är, men jag antar att du hämtar ändå bilder från Bibeln. Absolut. För jag vet ju att för dig kan det vara en liten fight med det här att se på den gode fader när du inte har en referens som en fader. Jag vet att du berättar för mig att det kan vara lite jobbigt. Men någonstans när du ändå får en egen son så vill du ändå se på de bibelreferenserna. Kyrkligheten är väldigt noga med att se Gud som din far. Om jag säger det till en som aldrig haft en far eller inte haft en familjerelation. Ja. Han som aldrig är där. Och det är en väldigt bra bild att presentera Gud för oss. Så vi är väldigt vårdslösa med hur vi presenterar vår himmelske far, evangeliet ibland. Va? Vi är inte riktigt mogna för att ta, för det står ju också i ordet att de som ingenting var ska han resa upp. Kolla Sebastian Saxet nu. Han var samma bakgrund som mig och han vinner hundratals, tusentals människor för Kristus. Ja, det är ju något som Gud reser upp. Ja. Det är något han som var Gud ingenting han heller. Nej, det är Gud reser upp. Och det är så underbart, för det visar på liksom att Gud ser inte till personen. Nej. Utan han ser till vad som finns bakom de här fasaderna som vi oftast klistrar på oss. Va? Absolut. Det fina som Gud har lagt ner. Va? Och det är det jag tror Gud menar med att vi skapar det till hans avbild. Ja. Jag tror inte Gud varken är kines, japan eller afrikan eller någonting, utan att skapa oss till hans avbild. Låt oss skapa oss till vår avbild. Det är ande, själ och kropp. Absolut. Thomas, vi ska fortsätta samtala lite grann. Fortsätta om kallelsen. För du har också gett ut på missionsfältet. Så vi ska fortsätta. Det finns så mycket. Ni hör själva vilka fantastiska vittnesbörd. Vi har Maria som berättar hur hon är uppfödd i Iran och får ett gudsmöte här i Thomas. Som har en så slagen bakgrund med 63 familjeplaceringar innan han är 20 år, men ändå får möta Jesus. Så ni hör själva vilken Gud vi har. Och jag vill också passa på att tacka alla. Allihopa som står med oss i förböner. Vi vet att vi har många som står med det här arbetet i förböner. Och det är vi tacksamma för. Otroligt tacksamma. Vi har också många givare. Och vi är också väldigt tacksamma. För det här förra året så fick vi se en stor vändning. Där vi fick in många partners. Vi behöver fortfarande dock flera. För att kunna bära upp hela arbetet. Idag betalas det här av de flesta. Givarna kommer fortfarande från Norge. Och vi är naturligtvis tacksamma. Men om du vill. Och Gud lägger på ditt hjärta att bli en stadig partner med oss, så kan du också göra det. Och enklaste sättet att göra det är att skicka in ett sms till 72721. Och så skriver du partner innan. Du skriver ditt namn, adress och belopp. Så kan du gå in och bli en partner med oss. Men du har också ett telefonnummer som du kan ringa. Och där finns det någon som kan svara på telefonen. Det är 08-677-7676. Och är du i Norge så kan du också ringa in oss på ett nummer som kommer att visas allt eftersom här nedanför. Men du har också möjlighet naturligtvis att ge en engångsgåva. Och då har vi ett swish, och det är väl det enklaste sättet att vara med. Att bara ta upp en mobiltelefon och swisha. Det är ett swishnummer som kommer fram här och det är 123-218-0743. Och i Norge har vi då 22-10-11 för er som då vill vipsa in. Och vi ska nu kolla på en liten skylt vad vi har fått in hittills under aprils månad. Hittills under april så har vi fått in 35 000 och för att täcka upp en månad så behöver vi ungefär 500 000. Det är ju sändningskostnader som är de stora bovarna. Sändningskostnader för satellit-tv är väldigt, väldigt kostsamma. Så det är ju de flesta av de där staplarna ligger faktiskt där. Men hittills har vi lyckats nå upp till 35 000, så vi har en ganska lång väg att gå. Så har du möjlighet ikväll att skicka en liten extra gåva så är vi väldigt, väldigt tacksamma. Du har den informationen du behöver nedanför. Nu ska vi ta och lyssna på en sång och sen ska vi fortsätta och samtala här med Thomas. Så häng med oss ikväll. Ulf Kristiansson.
Absolut. Det är ju, där har vi en favorit som vi har gemensamt, ja. Eller hur? Ja, jag gillar honom. Jag gillar honom sen tiden på GBC. Just det, du lärde känna. Och GBC är ju då... John Brandström som startade. Ja, det var det. Stämmer. Och nu pratar vi om en församling, inte en drog. Ja. För GBC är väl en drog också? Ja, jag vet inte. Något liknande? TBC. Ja, TBC är en sjukdom. Jaja, men hur som helst så var det en jättegod församling i Göteborg som han var väldigt engagerad. Och du var där också. Så du har en relation till honom sen dess? Ja, jag tyckte om honom. Ja, precis. Han och Micke Alvén och de här gubbarna, vi körde året ihop där nere då. Vi hade mycket umgänge med dem då. Ja. Ja, det är gott. Det är gott. Vi har ju samtalat kring din bakgrund och missbruk och allt sånt. Och vi har inte parkerat där, utan vi har flyttat fram och talat om att Jesus har frälst dig. Det har inte varit en perfekt resa. Men du har jobbat alltså också med julklappar, där du har samlat ihop julklappar till människor. Men du har också jobbat med hemlösa ganska mycket. Ja. Eller hur? Ja, jag har brunnit för dem. Jag har ju själv varit hemlös nästan hela mitt liv. Då kommer det tillbaka. Ja. Liksom, det du inte har haft vill du ge andra. Ja, jag vet hur det är. Ingen kan komma och säga till mig när jag talar om Jesus. Du vet inte hur det är. Jo, jag vet hur det är. Där är det. Ja. Mm. Och jag kan vara väldigt tuff. Jag kommer ihåg min fru, hon jobbade på häktet. Hon sa, du ska komma till Svartsjö. Det kommer en kille, han är skittuff, han utmanar oss allihopa, han är så här, du skulle älska honom. Och hon förstod direkt att det var mig hon pratade om. Okay. För att då hade hon sagt, ja, så ska man ut så här, man smyger ut på kvällen när det är tufft, så ska man kolla Bibeln. Och det står så som han har sagt, då finns inte Bibel kvar, för de andra var det där och kollat. Ja, det var jätteroligt faktiskt. Det handlar om att våga liksom stå upp för det man själv är. Mm. Du blir en ny skapelse i Kristus, men din personlighet tar sig inte ifrån dig. Utan du har ju en kallelse i det där du är. Så... Inte bli konstlad kristen på något vis. Man ska våga vara den personen också, tror jag. För då kommer vi till det här som jag upplevde redan från början. Att vi hade en röd tråd mellan alla våra gäster. Att man får ett möte, men det räcker inte där, utan då vill jag ta det vidare. Jag vill gå ut. Jag vill nu ge människor. Och Bibeln säger, det har fått för intet, ge för intet. Absolut. Det du har lidit av, det vill du att andra människor ska ha. Uh-huh. Och då har du också varit med och hjälpt utslagna, hemlösa. Uh-huh. Man kan känna att det är ditt missionsfält primärt på något sätt då. Ja. Mitt missionsfält är hela mänskligheten. men liksom jag vill kunna göra skillnad. Mm. Och jag satt även i socialnämnden ett tag. Jag var politiskt aktiv ett tag, så att jag vet det blir annars. Nej, jag vill vara socialnämnd, för där vet jag vad jag pratar om. Mm. Det andra har jag ingen aning om. Mm. Och jag kan nå folk på ett annat sätt. Mm. Genom Jesus. Mm. I det jag har varit och det är idag. För det är som natt och dag. Ja, naturligtvis. När jag är ett missbruk så är jag ingen trevlig person. Nej. Och idag så vågar folk komma fram och krama, men det vågar de inte förut. Nej. Och det är ju viktigt att poängtera det. Att droger och alkohol får ju människor att bli de egentligen inte är. Men det är djävulens påfund. Mm. Och han har försökt att ta livet om sig förr. Men den som är i mig är starkare än den som är i världen. Mm. När jag vågar liksom stå fast i det. Och det är väl det som har räddat mig, att jag har haft min grundtro. Att jag tog emot Jesus när jag var 11-12 år på långfredagen i Svenska kyrkan, när man hade varit så misshandlad och tyckte alla kristna var dumma i huvudet. Mm. Och idag så är det inte alls så. Nej. Idag är mina förebilder det är kristna människor. Ja. Men det du berättade från början var ju då att du var uppvuxen i en kyrklighet kan man säga, en kyrklig familj. Men de visade allt annat än kyrklig kärlek. De misshandlade dig. Mycket hårt. Mycket hårt. Och grovt. Du hade till och med en önskan då att kunna få bli frälst. Men när du såg deras liv så... De som fick mig... De var ju kristna då. Mm. Men de lockade inte mig till Kristus. Det var de här klasskamraterna. Just det. Som lyste Kristus. Som lyste om, va? Som hade någonting som jag ville ha. Ah. Och där har jag kommit på mig själv med att... Jag har ofta gått in och fjärat mig med andra predikanter. Och det vill jag vara som han. Jag kan inte bli som han. Nej. För Gud är personlig. Bra där.
Och det liksom då kom jag in i lagiskhet och försökte bli, jag ska prestera. Då hamnar jag i prestationskrav som ofta predikas i våra kyrkor. Att vi hamnar i en underton av lagiskhet och prestation som gör att det inte känns bra. Va? Och det är inte Gud, det är inte min Gud. Nej. För han är frihet och nåd. Mm. Bara kärlek, finns inget tvång, finns inga måsten i Gud. Jag har en del bud alltså, och de försöker jag ta till mig. Och Gud börjar tala till mig om det här och börjar liksom trilla på plats. Liksom. Det är väl tur att jag bara gör det. Alltså 62 års ålder, att Gud uppenbara för mig vad som finns. Va? Men de där buden är ju enkla. Älska Gud av hela ditt hjärta och älska din nästa så som dig själv. Ja. Eller? Ja. Så uppfyller du lagen? Ja. Då handlar det alltså inte att plocka ut enskilda och skapa... För det du pratar om här, det är det vi brukar kalla en självrättfärdighet. Mm. Att man på något sätt försöker att göra sig bra. Ja, jag är ingenting utan Gud. Nej. Jag är en tom klingande symbol. Ja. Men jag får fylla mig med Gud och får fylla mig med hans kärlek och han får få verka i mig. Mm. Jag gör det han kallar mig till. Även om det känns lite läskigt så vågar jag gå dit och vågar lita på den helige ande. Så bär det hela vägen. Och det är det som är hemligheten, att våga tro på det. Får en tanke, Gud kommer som en tanke. Mm. Och så säger han, du ska göra det här. Och det kan vara hur banalt som helst. Liksom, som när han bad mig att jag skulle smörja Ugandas president med olja. Mm. Och ingen kyrkan trodde inte på mig. Min fru sa, hur ska det gå till? Mm. Men det är inte mitt problem. Om Gud vill att jag ska göra det jag vill göra det, men då får han öppna dörren. Och han gjorde det. Ja. Och det ska vi ta efter den lilla pausen. Ska vi ta det, så går inte händelsen i förväg. Vi litar bara på Guds ande och Guds andes beskydd i vissa lägen. Va? Ja. Och sen glömmer vi bort att han är med oss alltid. Ja. När jag tänker och ser och hör dig så tänker jag på nåd. Ingenting annat. Gud har gett dig väldigt mycket nåd. Det har inte varit liksom bara uppe på förklaringsberget utan du har varit gått igenom mycket tuffa saker. Och du har misslyckats i ditt liv. Många gånger. Och djupa misslyckanden. Absolut. Det är bara att säga som det. Det har varit många. Mm. Men i allt detta så har nåden burit det. Alltså nådens evangelium, nådens Gud. Jesus kom med nåd. Och ge nåd. Jag brukar säga att nåd är inte svårt att förstå. Du måste förstå att det är en person och inte ett ord. Han heter Jesus. Eller hur? Han ger oss nåd och han har gett dig mycket nåd. Och han har gett dig också nåd att bli en missionär. Och du gick händelsen lite förväg om Uganda. För nu gör vi en sån liten där cliffhanger. Ni vet, den där, sån där spännande grej som hänger sig fast lite grann. Om Uganda. För Thomas har nämligen varit i Uganda och han ska berätta om det efter den här lilla pausen. Så häng med oss här ikväll. Ikväll har vi haft ett tema som vi upplever en helig ande har sytt ihop till oss här ikväll. För våra gäster har på ett eller annat sätt gått ut. Så det har vi samtalat lite grann. Vi får ett gudsmöte men också leder vidare till att gå ut. Och ni som hörde med oss innan pausen har ju hört Thomas livsberättelse. Väldigt, väldigt stark berättelse som lätt skulle kunna bli en stark bok. För jag tror det är så att när man har fått ett gudsmöte så kan det är en berättelse för alla människor. Och det är därför som vi också vittnar. En del funderar varför vi kristna alltid vittnar. Ja, men det är väldigt enkelt. Vi har en berättelse. Vi har en bok som vi har upplevt som vi vill att människor ska läsa. Och du har ju det. Thomas, du har en väldigt stark bok. Ja. Det är så. Fortsättningen av Apostlagärningarna. Det är därför man brukar säga Apostlagärningarna 29. Ja. En del reagerar på det eftersom bara boken har 28 kapitel. Men Apostlagärningarna slutade ju inte för 2000 år sedan. Det fortsätter igen idag. Det borde finnas en Bibel 2. Vad som händer idag. Inte läsa om allting som hände för 2000 år sedan. Utan för Gud gör lika mycket idag. Ju. Ja, absolut. Gud gör mer idag därför att vi är flera människor. Ja. Så du lever Apostlagärningarna 29 och då vill jag ta dig in på missionsfältet. Absolut. Eller hur? Ja. Uganda är ju ett land som du har besökt. Hur många gånger har du besökt det här? Jag och min fru har ju en förening som heter Children of Prisoners. Okay. Barn till dödsdömda. Så att vi har varit nere där, min fru har varit nere där varje år förut. Och jag har varit med, jag har varit hemma och tagit hand om vår son då när han var liten. Och sen har jag varit med fyra, fem gånger. Mm. Sista gången när vi var nere så första gången jag var nere, då var jag nere med Chebbo. När vi var nere och stod och byggde en barnby, då var jag inne och predikade på ungdomsfängelset. Okay.
Ja, det var jätteroligt. För så fort du sa liksom Jesus, det var liksom amen och så appletterade de på något vis sätt. Så fort du nämnde Guds namn så var det liksom... Det var bara... men det starkaste intrycket som jag fick där nere och predikade, det var när jag varit inbjuden att komma in på Death Row. Death Row, det betyder de som sitter alltså för... Det är Boko Haram och bara de här gubbarna, ja, som är dömda. Men de är dödsdömda? De är dödsdömda. För att en dag få bli hängda eller... Hängman kommer och knackar på dörren och säger idag är det din tur. De får inte reda när de ska dö eller någonting. Utan det är dödsdömda helt. Vår gode vän som är presidentens närmaste man, han satt 22 år och väntade på döden. Mm. Sen har han varit benådad av sin bästa vän presidenten. Ja, han är vår vän idag. Men att komma in där till de här alldeles svarta ögonen, bara så mycket hat och så mycket så här förnera. Och sen en liten grupp där som har hittat Jesus. Och så predikade där. Mm. Och jag kommer ihåg, jag kommer ihåg, jag var lite nervös faktiskt då. Och så säger jag, Gud, vad säger jag till de här? Imorgon kanske de är döda. Ja. Då visar Gud mig bara ett stort rött hjärta som det droppade blod ifrån. Då sa han bara, min kärlek, min nåd och mitt blodsbeskydd, det är det enda du behöver predika om. Och då predikade jag om det för dem där. Och det var jättebra. Det var fantastiskt. Fick jag gå ut till den andra, för där inne satt det 300 eller 400 dödsdömda. I olika avdelningar. Så fick man gå ut i den stora, där satt flera tusen. Och så predikade om nåden där också. Och det var så fantastiskt. Och inne på det då, det får du inte ha någon kontakt med människor. Nej. Jag struntade. Liksom. Det handlar om Guds kärlek. Jag kan inte stå och predika Guds kärlek och säga adjö. Utan jag kramar ju om deras ledare och det där. Och det var jättefint. Ja. Det var fantastiskt. Och jag märkte att Guds närvaro var så stark. Mm. Och kärleken och nåden vart levande för de som var där. Va? Det var på ett annat fängelse där de bara fick gå ut en timme om dagen för att de hade inte råd att bygga klar muren. Så deras fångarnas egna, alltså satt 25-30 stycken i ett jordstampat golv med en liten glugg i dörren. Ja. Och när jag fick tala med dem så frågade jag, vi önskar att vi får komma ut och arbeta för att få bygga klar muren så vi får vara ute på dagarna. De önskade till och med att få de ville bygga sin egen mur. Va? Ja. Bara för att komma ut ur den här cellen. Och de sitter för livstidsdömda. Och där får du möjligheten att berätta om Jesus för dem. Och med all säkerhet så är det många som säger så här, det här vill jag ta emot. Ja. Och där får de också en enkelbiljett in till himmelen. Om det vore så nu att de blir... Jag vattnar, och sen eller sår, och så Gud vattnar, och sen får, när skörden blir det är här. Och han behöver ju de här ordena förkunnas för dem. Någon som vågar. Gud sa till mig, det är inte ditt ansvar hur folk tar emot det. Ditt ansvar är att tala om det du upplever för mig. Sen ska du, allting som vi säger här idag också om Gud, ska vara en pröva. Ja, det står det. Pröva i bön och inför ordet, så att inte vi sitter här och hittar på egna historier. Nej. Det är vårt ansvar som kristna att pröva allt som sägs i Jesu namn inför Gud och inför ordet. Så Gud har använt dig både i Sverige men också i Uganda på många olika sätt. Och du har många, många stories. Men jag skulle ändå vilja... jag har en sak som jag inte vill att vi ska gå förbi. Och det är ju det här med bön. För det har legat på det djup på ditt hjärta. Ja, det ligger väldigt, väldigt djupt. Det är någonting som du har gjort under många år. Du har alltså bön vid Skinnarydsberget. Och jag är inte från Stockholm själv, men jag har förstått att det är det högsta berget de har i Stockholm. Det är Stockholms naturligt högsta punkt. Naturligt högsta punkt. Hammarbykullen är väl den högsta? Nej, den är inte naturlig. Nej, men den är högst. Kaknästornen är högst. Ja, naturligtvis. Jag tänker ju på berg. Ja. Men det spelar ingen roll. Men det som är själva grejen, att stå på berget och be för Stockholm. Här har vi Stockholm i bakgrunden. Ja, jag står mitt emot det där. Just det. Stadshuset. Så att de får en liten bild av det. Ja. Mitt emot stadshuset står du. T-banan, Zinkensdamm, och så går man bara rätt upp mot berget där. Just det, och det har gjort ganska många år. Vi höll på ett tag, och då höll vi på 4-5 år. Då åkte vi dit varje måndagkväll mellan 6 och 9. Det tog, ibland var det bara någon timmar, det beror på hur kallt det var. Så här. Men vi var alltid där då. Ja. Sen så omständigheten så gjorde så att vi tappade det då. Men sen har Gud tagit tag i mig igen och kallat mig upp att du ska börja be där igen. Mm. Och du gör det på onsdagar? Nu har jag börjat med lunchbön på onsdagar mellan 12 och 1. Är det sånt som du bjuder in andra till att göra? Ja, men det är svårt att få folk att komma dit. Ja, men nu sitter vi ju här. Du är jättevälkommen dit och vara med och be på onsdagar klockan 12. Och så kör vi max till 1. Det brukar bli en kvart 20 minuter ibland. Men du är välkommen, hjärtevälkommen.
Det är jättebra. Så jag menar, nu tar vi chansen. Jajamän. Eller hur? Jajamän. För jag menar, att be tillsammans, det finns en väldigt styrka. Så berätta för dem, vad heter platsen? Skinnarviksberget. Du åker till Zinkensdamms tunnelbana, så går du upp, kommer du upp i uppgången, håller du vänster, snett över gatan, upp yttersta tvärgren, passande namn, yttersta tvärgren upp till berget, som heter Skinnarviksberget. Så går du upp till radiomasten där uppe, där brukar jag stå och be, då har du utsikt över hela Stockholm, be för vår stad, vår land, vår värld, våra politiker, och kastar ut det religiösa andemakter och det som finns, och proklamerar nåden, och ber för församlingen att vi ska hitta enheten i Kristi kropp. Du är jättevälkommen dit och vara med. Onsdagar klockan 12. Vi kanske kommer att flytta det sen till kvällstid för att det är lättare för folk att komma ifrån. Ja, men det är bra. Och även börjat och när det är bra väder. Jag var där i söndag, så körde en gudstjänst där jag predikade om nådens evangelium. Det ska jag försöka göra varje söndag nu så länge under coronatider, för att där får vi vara många som helst. I Guds håll, där får vi vara. Finns det space och utrymme, ja, för att predika. Så att, jag vill ge dig den här möjligheten till sist att berätta om det här. Så imorgon är det onsdag. Det är onsdag. Och då är det klockan 12 som ni är där uppe på berget. Och jag tror att göra en sån här manifestation har att göra, det är många dimensioner i detta. Att göra det i Stockholm, det är Sveriges huvudstad. Att göra det mitt i Stockholm är det också. Men jag tänker på den andliga biten, eller hur? Att proklamera Jesus Kristus. Det berget är smörjt med olja. Mm. Och jag har lagt ut 3 stenar från Sina i bergen när jag var i Egypten, som ligger där uppe, för att det ska vara liksom lite symbolik. Ja. Just det. Men just att det är bön. Så det är bön. Det är vackert. Det har skett mycket täcker under när vi varit där uppe och bett. Så varför inte haka på? Kom dit. Och även på söndagar har ni lite gudstjänst under. 11.45 står jag vid Zinkensdamms tunnelbana. Ja. Och de som är osäkra på att hitta dit. Så nu ser ni hur jag ser ut, så du känner ni igen mig. Så går vi tillsammans upp. Jag går där 10 i ungefär, så går jag upp till berget. Och så börjar vi be klockan 12. Jättebra. Jag välsignar alla sådana initiativ. Thomas, du kommer tillbaka lite senare igen. Då ska vi ta be tillsammans med våra tittare. Så då kommer du tillbaka. Mm. Men jag vill tacka dig för att du har varit väldigt sårbar. Visat ditt liv. Att det har inte bara varit uppgång utan också väldigt exempel. Och med uppgången så vill jag säga att riktat nu. För jag vet att Kerstin Andreasson sitter och tittar. Och jag säger att tack för att du är en fantastisk kvinna. Jag är glad att Gud sänder dig i min väg. Och att du alltid har trott på mig. Du och Kicke i familjen. Och till min fantastiska fru som har stått ut med mig alla år. Jag tackar jag hela mitt hjärta. Jag tackar Gud för att han förde oss samman. Jesu namn. Wow. Vilken kärlekshälsning. Vackert. Gud välsigna er. Gud välsigna er väldigt, väldigt mycket. Nu ska vi som sagt lyssna på en sång. Och sen tar jag in kvällens sista gäst. Så häng med oss ikväll. Det betyder att det Jesus gjorde i Bibeln, det som vi läser om igår, det gör han idag. Och idag så har ni hört vittnesbörd om vad Herren gör idag. Varje vittnesbörd är det som händer idag. 2020, där Gud frälsar, han upprättar, han helar, han botar, han döper i heliga ande. En oföränderlig Gud. Nu ska vi höra nästa vittnesbörd. Och det är Maria Svensson. Välkommen in. Tack. Kul att ha dig här. Tack, det är roligt att vara här. Ja, det är så roligt. Jag vet att du också har ett väldigt, väldigt starkt vittnesbörd där du har fått möta Jesus. Ja. Där du har alltså ingen, det som vi då brukar kalla icke-kristen bakgrund. Du är ju inte uppvuxen i ett kristet hem, eller hur? Nej, i början när jag var barn, då gick mina föräldrar i Svenska kyrkan. Men sen föll det ifrån och sen när jag senare frågade mina föräldrar, då sa de att de var ateister. Så ja. Jag hade ingen tro så från mina föräldrar som påverkade mig. Just det. Men de ville ändå att jag skulle konfirmera mig. Mm. Och det gjorde jag. Det gjorde du, ja. Men jag mådde dåligt, för jag fick sån kamp. Jag kände mig som en stor hycklare som gick med på att konfirmera mig när jag inte trodde på Gud. Mm. Och jag tänkte, men jag var för feg för att börja ställa till med någonting liksom, och säga ifrån eller någonting sånt. Så jag kämpade ett tag med det där och jag var ensam i rummet. Min kompis som jag bodde med där, det var ett läger, det var väldigt påkostat läger. Det var ridläger och scoutläger och allt möjligt som mina föräldrar hade kostat på. Och det var ju också det som man kände att
Ja. Men jag fick kamp och till slut bestämde mig för att jag bestämde mig att Gud fanns. Det där tycker jag är så intressant. Du bestämde dig helt enkelt för att nej, men jag bestämmer nu att nej, men okej, Gud finns. Ja. Jo, jag tog ett beslut. Jag bestämde mig att Gud finns. Och då fick jag frid och då kunde jag gå fram på konfirmationen. Och ta nattvarden, för det är väl ja, så man... Ja, ta nattvarden och så då skulle man bekänna något bibelord. Ja. Så. Så du klarade inte helt enkelt. Ditt samvete klarade inte av att vara en fejk eller någon skådespelare. Nej. Det gick inte. Nej. Det är väldigt vackert. Ja, och det har hjälpt mig senare i livet, det här beslutet som jag gjorde. För när jag var strax innan jag blev frälst på riktigt. Ja. Då, så träffade jag en producent som försökte utnyttja mig sexuellt. Okay. Och jag nekade och jag skyllde på att jag hade ont i magen, vilket jag hade också. Det var ju sant, jag hade det. Och jag lyckades slingra mig ur det och lyckades ta mig ut. Det var i ett hotellrum och jag lyckades ta mig ut därifrån utan att någonting hände. Men sen så förekom den här personen i tidningarna och hade våldtagit tjejer. Blev dömd för våldtäkt. Och sen frågade jag Gud senare, hur kommer det sig att jag inte blev våldtagen? Mm. Så säger Gud, jag ville inte att du skulle behöva ångra att du hade bestämt dig för att jag fanns. Okay. Det var så stort för mig. Ja, det var det naturligtvis. Men du har också berättat för mig om att du hade väldigt mycket psykiskt. Ja. Psykiska problem. Du hade väldigt mycket lidande innan. Ja. Innan väldigt mycket kamper. Ja, jag hade, innan jag blev frälst var det som allra värst. Mm. Det var hallucinationer och hjärtklappning och allt möjligt. Långt. Men orsaken till det var i grunden en olycklig kärlekshistoria som liksom bara byggdes på och blev jobbigare och jobbigare. Och till slut kulminerade i att det var andemakter som tog över mitt sinne helt enkelt. Och det var en jättekamp. Men den kampen segrade Jesus, för jag hade vänner som bad för mig. Ja. Jag hade vänner som hade blivit frälsta innan mig och de bad för mig. Och de anlitade till och med hennes pappa som var präst och pastor, hade varit både och uppe i Timrå utanför Sundsvall. Mm. Och han bad för mig och de bad för mig i 4 års tid. Och sen kan jag inte säga annat än att det var som en fördämning som brast i mitt inre. Och jag kände en kärlek som jag aldrig hade upplevt tidigare. Oj. Och det var Jesu kärlek. Oh. Och det var så starkt. Och jag grät. Och sen kom den här sången som jag hade sjungit själv. För jag tyckte mycket om att sjunga och så. Jag hade sjungit den här. Nobody knows the trouble I've seen. Nobody knows but Jesus. Mm. Och när liksom Jesus sjöng den i mitt hjärta. Då brast det igen för mig på nytt. För då kände jag, ja, han vet. Han är den enda som visste vad jag hade gått igenom. Hur svårt det var för mig att gå igenom det där. Jag hade ju så fruktansvärt ångest under den där perioden. Jag mådde så dåligt. Och det var bland de första sakerna i mitt liv. Jag hade också fysiska smärtor i magen som Jesus helade i början. Men den här ångesten när han tog bort den. Och jag kommer inte ihåg exakt hur han gjorde det. Men det hade mycket med att han fyllde mig med sin kärlek. Och det står ju att kärleken fördriver all fruktan. Ja. Och ångest är ju en stark form av fruktan. Ja. Så att det hade med kärleksrelationen med Jesus att göra. Och det ledde till att ångesten försvann. Mm.
Och jag fick ett bibelord, Romarbrevet 5:1. Då vi nu har gjorts rättfärdiga har vi av tro, har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Och det var det här ordet, frid med Gud, som bara studsade mot mig. Jag kände, han tog min ångest, jag fick frid med Gud istället. Nu kommer vi in på det som då vi kallar för frälsningen. Så 1983, du var 26 år, då tar du emot Jesus och så får du uppleva hur kärleken bara väller in. Ja. Och du får uppleva som en rening, du får uppleva både frid, uppleva det älskad, betydelsefull. Mm. Alla de här tre sakerna är ju ingredienser som människan behöver, eller hur? Att få uppleva sig bekräftad, uppleva sig älskad och att man existerar. Ja. Och det är det som Gud gör i själva frälsningen. För frälsningen är ju naturligtvis grundat i ett beslut ifrån dig. Men det är också en upplevelse att uppleva, wow, jag är ny skapelse. Ja. För det var det du blev. Ja, det blev jag ju. Och sen har man ju senare förstått mer och mer vad den nya skapelsen innebär i praktiken. Ja. Och intagit områden i sina liv som var under mörker. Och det... Mm. Det är ju, men grunden är ju det att den nya skapelsen har fötts i oss i och med att vi tar emot Jesus i våra liv. Absolut. Maria, vi ska ta en liten paus. Men jag ska också påminna våra tittare om att du har fortfarande möjlighet att kunna skicka in dina böner. För att någonstans efter 9 här, kvart över 20 över någonstans, så ska vi dra igång en liten bön. Och det gör vi tillsammans med er. Och då tar jag in alla våra gäster och vi kommer att lyfta upp de här bönämnena. Du kan göra det på många olika sätt. Här ser du sms. Då skriver du bön först. Mellanslag. Och så skriver du ditt meddelande 72721. Då kommer det automatiskt till min iPad. Du kan också ringa in till våran växel 08-677-7676. Så finns det... Bosse tror jag det. Han kommer att ta emot samtalet. Och är det Norge så ringer du det andra numret som också kommer att komma allt eftersom. Du kan också skicka direkt på livestreamen om böneämnen. Så ska vi nämna dem inför Herren och vi ska be tillsammans. Så jag tror att Herren kommer att gripa in och göra mirakel. Nu ska vi ta och lyssna på en sång och sen så hänger du med oss ikväll. Jag sitter här med Maria Svensson och hon har delat sitt vittnesbörd om hur hon fick uppleva den här kärleken som vi så många gånger talar om i den här kanalen. Den där kärleken från Gud som bara ger, den kallas för agape-kärleken. Gud är kärlek och han ger kärlek och vi får uppleva det. Maria, du berättar ju för mig också hur psykiskt dåligt du mådde innan. Mm. Men att du upplevde någon form av befrielse när du blev frälst. Ja, det har ju varit många år av befrielse från andra saker också. Men det som kom där med ångesten, det var så radikalt från början. Jag kan säga, jag har ju blivit helad från sjukdomar och så också. Men det här med ångesten, det var det absolut största miraklet. Men när man mår så dåligt som jag gjorde då. Jag tänkte ju som folk gör. Det finns andra som har det värre. Mm. Men Jesus tänker inte så. Nej. Han ser varje människas lidande på djupet. Och han bryr sig om varje människa. Och han jämför inte människor heller. Nej. Och han kommer till oss. Bra. När vi ber. Och när det brast så här, fördämningen brast, då bad jag Fader vår och jag bad en aftonbön som morfar hade beläst med mig när jag var liten. Och alla böner jag kom på att tänka på, de bad jag. Mm. Men sen fick jag ju lära mig att man kan be till Gud från sitt hjärta. Bara uttrycka sin tacksamhet och sin kärlek till Gud tillbaka på hans kärlek till oss. Det är så bra. Det är bra. Vi kommunicerar med Gud med våra hjärtan. Vi behöver inte ens öppna våra mun. Nu gör vi det för att vi är varelser och vi gillar att prata. Men vi behöver inte ens det. Han vet allt. Eller? Ja. Amen. Då kommer vi in på det som har varit röda tråden. Och det har ju varit gå ut. Ja. Man får ett gudsmöte, men det stannar inte där. Nej, utan, det gör det inte. Nej, och du ler på en gång så fort jag säger det. Ja. Det finns något på insidan som bara känner att jag måste få
iväg detta. Du har berättat för mig att du har ju varit aktiv och varit ute bland annat på med Klara kyrka där du är också aktiv idag, visst? Ja, där är jag aktiv idag. Men i början var jag med i Södermalmskyrkan och det var ju en jättesjälavinnande församling. Och med bror Spetsson. Med bror Spetsson, ja. Och han sa ju, de nyfrälsta är de bästa själavinnarna, sa han då. Och så vi var ju ute och jag var ute själv. Och jag gick dit Herren ledde mig och pratade med människor om Jesus. Jag var helt annorlunda än vad jag var innan. För då var jag så här inbunden och instängd och pratade inte med någon främling. Mm. Nu var jag helt förvandlad och helt galen i Jesus. Liksom. Och då stämmer ju med Apostlagärningarna 1:8 där, så här, när den helige ande kommer över det. Ska ni få kraft att bli mina vittnen? Ja. Det var så. Det var så. Och jag var på ett sätt kvinnan vid Sykars brunn. Därför att när Jesus kallade mig att gå ut, så min kruka, det var en, jag gick på konstskolor innan jag blev frälst. Och min kruka, det var en bok som handlade om att lära sig att teckna anatomi. Som jag tänkte jag skulle lära mig för att bli bra på att teckna kroki och sådana saker. Ja. Ja. Men den sa Jesus, nej, den ska du ge bort. Okay. Den ska du komma och följa mig. Okay. Så att jag gav den till en kristen familj. Jag tänkte, vad ska de med den till? Men jag gjorde som man sa. Jag gav bort den och sen gick jag ut. Och så sa Jesus till mig, nu ska jag lära dig att öppna munnen. Ja. Och så ska jag fylla den. Och det gjorde han. Och det gjorde han. Så Gud har använt dig ute? Ja, jo, det har han gjort. Och på arbetsplatser också. Jag har jobbat mycket med äldrevården. Ja. Och det härligaste som jag vet om, det är när jag har fått föra pensionärer till tro. För då vet jag att om de inte har lång tid kvar så är de räddade för evigheten. Och det är så skönt och då vet jag att jag får se dem igen sen. Ja. Så du har jobbat som både kontaktperson och inom vården? Ja, inom hemtjänsten och som personlig assistent och kontaktperson och ledsagare. Och i början när jag var nyfrälst, då jobbade jag med städning också. Ja. Därför att det sa de alltid att det är lika värdefullt att städa som att predika. Ja, men det är klart. Mm. Absolut. Så det tänkte jag. Då gick jag och städade på Tekniska högskolan och en gång städde jag i Hägerstensåsens skola och där var en grekisk kvinna som hade ont i ryggen. Okay. Och jag hade precis blivit helad genom att vänsterbenet växte ut på mig och började be för henne en veckas tid hemma. Och sen kom storstädningen och då vart vi ensamma i rummet. Och då berättade jag för henne att jag hade blivit helad. För hon hade ju sagt att hon hade ont i ryggen. Och så sa hon att hon hade problem med ett knä. Ja, då ber jag för det, sa jag. Då la jag handen på och bad för hennes knä. Och då kände hon att det släppte någonting i ryggen. Bad för knät, men hon upplevde att det... Ja. Men ibland så är det ju faktiskt så att det hänger ihop. Ja, det gör det. Absolut, men hon visste inte. Men blev hon helad? Ja, hon blev helad i ryggen. Hon blev bra i ryggen. Där ser du. Det du började berätta om nu, det var att någon hade berättat att du kan bli städare och Gud kan använda dig. Ja. Och det visade sig. Ja. Hade du inte gjort det så hade inte Gud använt dig. På det sättet där och då. Nej. Precis. Det här är fint. Och det här är bra. Sen ville hon ha... Jag hade en Nya Testament och en vanlig Bibel. Mm. Fick Nya Testamentet. Då ville hon ha det på grekiska. Hon var grekiska, den här kvinnan. Ja, just det. Och hon berättade att i Grekland, där åker man till olika platser och blir helad. Men hon visste inte om att man kunde lägga händerna på sjuka och förmedla helande. Så det lärde hon sig då. Och sen åkte hon till Grekland och sen slutade jag det där jobbet. Så sen vet jag inte hur hon gjorde när hon kom till Grekland. Men hon berättade säkert om det här. Absolut. Men du berättade för mig också att du har även... använt lovsången som en evangelisationsmetod när du har varit ute på Klara kyrka bland annat på Plattan. Är det inte så? Ja, jo, det är det. Och det finns en broder som spelar trompet där som heter Martin. Jag har träffat honom. Ja, du träffade honom. Jag har träffat honom. Ja. Och han har spelat där i 17 år tror jag. Han har spelat. Och
jag kopplade ihop med honom när jag kom med Klara och spelade gitarr och sjöng tillsammans med honom då. Vi sjöng både salmer och nyare lovsånger och allt. Vi kollar med varandra, kan du den? Så tar vi det, så spelar vi och sjunger. Frimodigt. Och sist vi var där, då var det så härligt på slutet, för då var det ett helt gäng med folk från Klara. Ja, det var inte så många, men det var ett gäng som stod i ring runt om och sjöng med. Och då var det speciellt ett ungt par som kommer från Egypten som har lidit mycket när de kom till Sverige och gått igenom svåra grejer. Och de var med och sjöng då liksom, fast de kunde ju inte svenska, men de sjöng med i alla fall. Och vi sjöng halleluja och bara enkla körer. Och det räcker med det. Var helt underbar smörjelse på plattan då. Ja. Gudsnärvaron och folk tittar på oss och det var så härligt. Och plattan är ju speciellt på det att det är ju centralt i Stockholm på något sätt också. Ja, det är Stockholms hjärta på ett sätt. Ja, det är det ju. Det är det. Och därför är det också en viktig plats att vara på som kristna. Och Klara kyrka är ju en högst levande församling mitt inne i Stockholm. Ja, en EFS-församling. Ja, det är det. Så det är väldigt härligt. Maria, jag ska ta in Maria Chokofi lite senare här nu. Du kan sitta kvar en liten stund till. Du kommer tillbaka sen igen, för vi ska be. Ja. Då ska vi be tillsammans. Okay. Men du har varit en väldigt välsignelse för våra tittare. Jag är alltså övertygad om att de har fått mycket. Som sagt, nu ska jag bjuda in Maria Chokofi. Och hon ska berätta lite kort först om vem Jesus är. Sen ska hon be till frälsning med människor. Alltså hon ska leda människor fram till honom. Så om du har vänner som du skulle vilja få en bra bild av med Jesus, då ska du nu dela det här klippet med dina vänner. Dela det här som kommer att komma just nu. Så då kommer de förstå vem Jesus är och så kommer de kunna ha möjlighet att faktiskt kunna få bjuda in honom i sitt liv. För det är det som vi önskar. Så dela det här på Facebook nu och sen så ska vi lyssna på den här sången så kommer Maria in och delar. Presentera Jesus, vem Jesus är. För skriften säger, Gud är ande. Och Jesus sa, de sanna tillbedjare, de ska tillbe fader i ande och sanning. Och fader vill ha såna tillbedjare, att de ska tillbe fader i ande och sanning. Och vem är Jesus? Det står i Bibeln, Jesus är Guds ord. I begynnelsen var ordet var hos Gud. Och ordet var Gud, han var i begynnelsen hos Gud. Ingenting blivit till, genom honom allt blivit till, utan honom ingenting blivit till som är till. I honom var liv, livet var människornas ljus. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte besegrat det. Och det sanna ljuset skulle komma till världen och världen hade blivit genom honom. Och världen kände inte honom. Han kom till sitt egna, hans egna tog inte emot honom. Men de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. De som tror på hans namn. Och de är inte född av kött och blod eller någon mans vilja utan av Gud. Ordet blev kött, bodde bland oss, vi såg hans härlighet. En född sons härlighet av sin fader. Och han var full av nåd och sanning. Av hans fullhet vi har fått nåd och åter nåd. Och lagen kom genom Mose, nåd och sanningen genom Jesus Kristus. Ingen någonsin har sett Gud. Han är själv Gud och hos fadern och gjort honom känd för oss. Och skriften säger också att Jesus är den osynliga Gudens avbild. Förstfödd, före allt skapat. I honom skapades allt i himlen på jorden, den synliga och osynliga. Trons första herradöme, väldigheter, makter. Allt skapats genom honom, till honom. Han är till före allt. Allt består genom honom. Han är huvudet för sin kropp, församling. Begynnelse, förstfödd före allt. Förstfödd för de som uppstått.
för att i allt han skulle vara den första. Och Gud beslöt att hela fullheten bor i honom, genom honom försonat allt med sig i himlen på jorden. Det synliga och osynliga. Allt han har försonat med sig genom när han skapade frid i kraft av blodet på hans kors. Och Jesus är, Jesus säger jag är uppståndelse och livet. Den som tror på mig, om han än dör så ska han leva. Och den som lever ska han inte dö. Kommer man leva för evighet tillsammans med honom i hans rike. Och Jesus säger att jag har kommit för att ge liv, liv i överflöd. Och Jesus säger, jag är liv, det levande vattnet. Den som törstar, kom till mig. Den som tror på mig ut ur hans inre ska strömmar av levande vatten flytta fram. Och Jesus säger att jag är livets bröd. Den som är hungrig och kommer till mig ska aldrig bli hungrig. Och den som tror på mig ska aldrig bli törstig. Och Jesus betyder ljuset. Jesus betyder livet. För i honom var liv. Och livet var människornas ljus. Och varför skulle Jesus komma till världen? Jo, för att de första människorna de gick sin egen väg. Och kontakten mellan Gud, Fader och människorna avbröts. Och ingen kunde rena oss från våra synder, för alla, vi alla hade syndat, missat härligheten från Gud. Och det är därför Gud sänder sin egen son, för han älskar varje människa. Och han vill inte att någon ska gå förlorad. Det är därför Jesus kom, lydde Fader med sin egen vilja. Och han dog för oss på korset. För att när vi kommer till honom, tror på honom, vi blir renat genom hans blod från alla våra synder. För det står i Bibeln, när vi bekänner att Jesus är här, vi blir frälsta, räddad från evig dom, från eviga döden. Vi blir räddad. Och när vi tror att han har dött för våra synder och uppstånden från de döda, för våra synders skull. Han har uppstått för att vi ska leva i hans rike. Genom hjärtas tro blir vi rättfärdiggjorda att han har dött för våra synder och uppstånden från de döda. Och det är därför, när vi kommer till Jesus och tror på honom, så vi blir Guds barn, vi blir försonat med Gud, vi får eviga livet, vi får frid. För han sa, jag är fridens första, jag har kommit för att ge frid, inte den friden som världen ger. Så om du har inte tagit emot Jesus i ditt hjärta, för vi lever i sista tiden, Jesus kommer snart tillbaka. Och många lever i fruktan, oro, ovisshet. Men när du nu tar emot Jesus i ditt hjärta, för han säger, jag står vid dörren och knackar. Den som öppnar dörren, och då ska jag komma in och hålla måltid med honom och han med mig. Och just nu, Jesus knackar i ditt hjärtas dörr. Och om du öppnar ditt hjärta och bjuder honom i ditt hjärta, för du vet inte om du skulle dö alldeles just nu, om du kommer komma till himlen. Det vet man inte. Oavsett om du är god människa, det handlar inte om det. För Bibeln säger, vi alla har syndat att missa härligheten från Gud. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evig liv i Jesus Kristus. Så Bibeln säger, var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Så jag ska välsigna dig, du som tittar just nu. Tack Jesus, välsigna var och en som tittar, Herre. Berör deras hjärta, gör det verkligt för dem. Och välsigna dem med goda, långa liv, de och deras familj. Så om du inte tagit emot Jesus, så jag ber att du gör det just nu. Du kan göra det genom att du ser det efter mig, med din mun och med ditt hjärta. Du ser efter mig. Jesus, kom in i mitt hjärta. Förlåt mig mina synder. Rena och befria mig. Jag tror att du dog för mig. Och du är uppstånden från de döda. Och du kommer en dag komma tillbaka för mig. Fyll mig med din heliga ande.
och ge mig passion att leda människor till Jesus. Jag är frälst. Jag är förlåten. Jag är född på nytt för att jag tagit emot Jesus i mitt hjärta. Och jag som Jesus tjänar, jag ser till att dina synder är förlåtna. Kom ihåg vad en händer. Vänd dig till Gud, inte ifrån honom. För Jesus älskar dig. Och han har underbara stora planer med ditt liv. Jätteviktigt att du läser Bibeln. För att Bibel, när du läser Bibeln så får du andlig växt. Vi har en fiend som heter Satan. Han försöker vilseleda människor som inte kommit till Jesus, inte kan om Bibeln, att man ska bli skild från Gud och hamna där nere i helvete för evighet. Men eftersom du har nu bestämt att leva med Jesus i hans rik för evighet, det är jätteviktigt att du också hittar en andlig hem, en levande pingstförsamling. Du kan gå på söndagar när de har gudstjänst och lyssna på Guds ord. För Guds ord ger oss andlig växt och Jesus vill ha relation med oss, inte religion. För Jesus vill att du ska hålla dig alltid nära honom. Lev ett heligt liv, inte i synd, för synden skiljer oss från Gud. För alla dina hårstrå är räknade. Du är underbart skapt av Gud. Och han vill ha gemenskap med dig. Gud älskar dig. Och det står i Bibeln. Vad vinner en människa? Och vad, om man förlorar sitt liv, sin själ. Vad hjälper om du har alla rikedomar. Men du förlorar din själ. Det är jätteviktigt att du håller dig nära Gud och du är i ordet, i bön och lovsjunger, tackar honom och har en nära relation med Gud. Och jag välsignar dig och ber Guds frid och riktiga välsignelse över ditt liv. I Jesu namn. Amen. Nu så har jag fått in alla mina gäster som vi har haft här ikväll och nu ska vi gå in i det som vi har lovat sig tidigare, nämligen vi ska ta och be. Vi ska ta och be för det som har kommit in. Men du kan fortfarande skicka in. Jag sitter här med min iPad. Och när du då skickar in ett sms till 72721, skriver du bön, så kommer det att komma hit omedelbart. Det går också att gå in på vår Facebook-sida. Nu är det så att jag får inte upp alla bönämnen som har varit. Tyvärr har så fungerar tekniken ibland inte riktigt som den ska göra. Så jag ser inte allihopa. Men om du börjar skriva från och med nu så ska jag kunna läsa även där bönämnen som kommer in. Så skicka in så ska vi tillsammans ha ett bönmöte. För det är inte bara vi som ska be här. Utan jag vill att du säger ditt amen och ditt ja också här ikväll. Där vi tillsammans får be. Jag har först ett bönämne som jag skulle vilja lyfta upp. Det är en personligt bönämne på ett sätt. Och det är en god vän till mig som heter Rickard Albertsson som åkte in på sjukhus idag av covid-19. Och det finns många som har gjort. Men han är en god vän till mig och jag fick ett bönämne där jag skulle be för honom. Så jag tänkte att vi skulle lyfta upp honom. Han är pastor i Märsta internationella församlingen. Skulle du, Maria, vilja lyfta upp Rickard Albertsson? Ja. Just nu. Jag tackar dig, Jesus. Jag lyfter upp Rickard Andersson. Tackar dig, Herre. Av din nåd, vi ropar till dig. Din dyrbara blod, Herre. Vi ber att du renar från all virussjukdom. Amen. Rickard, Fader. Och vi går emot all attack, amen, all mörkesmakter, all sjukdomsandemakter. Binder upp och bryter dessa undanmakter, sjukdoms, döds undanmakter över hans liv, hans kropp och själ. I Jesu namn, bryter dessa makter i Jesu namn. Vi styrker Jesu blod över hans liv. Amen. Hans ande, själ kan lösa lammets förbarbets rening från all mörkret, all sjukdomsundan när demoner. Löser ut lammets förbarbets rening och frihet. Och helande Jesu namn. Jag tackar dig, Jesus, att du helar din tjänare, Herre. Och du reser upp honom, Herre. Han ska tjäna dig med glädje. Du gör en mirakel, Herre. Vi ber och begär av dig en mirakel, Herre. Vi ropar till dig, Herre. I Jesu Kristi namn. Helande, fullständig helande befrielse från all sjukdom. Amen. I Jesu namn. Amen. Underbart. Tack, Maria. Här har jag fått in ett sms ifrån någon. Jag tänker, du Thomas, tror att det här ligger nära ditt hjärta också nämligen. Be för Thomas som behöver bli fri från droger och få ett möte med Gud. Tack, Harriet. Vill du be för det? Absolut. Herre, du ser till Thomas där han är och han är fast
i satans grepp, i droger och troligtvis kriminalitet och hopplöshet och ensamhet. Och han söker. Om du, Thomas, ser det här nu tillsammans med någon, så vill jag att du lägger handen på dig så här och bara säger att jag avsäger mig allt vad drogbegär är, allt vad droger och kriminalitet heter. All självförnekelse, all ångest, all sorg, all ensamhet. Det bryter jag över dig nu i Jesu namn. I Jesu namn så bryter jag det. Proklamerar hälsa, glädje, kärlek. Att Guds kärlek ska överösa dig så att du känner att han verkligen är med dig. Och befria dig från det här drogernas bojor. Han har gjort det med mig, han kan göra det med dig. För att Gud hör alltid bön. Jag vill att du lägger händerna på honom. Det är du som har skickat in bönämnet, Anna. Att nästa gång du träffar honom, lägger händerna på honom och bara säger åt drogbegär att gå i Jesu namn. Så sker det något. För det står i ordet att om vi lägger händerna på de sjuka och talar till det som är, så ska det ge vika. För det som är i oss är starkare än det som är i världen. Amen. Amen. Vi säger vårt amen och ja, och det gör också du som tittar med oss. Vi upplever att vi har ett bönmöte. Visst är det fantastiskt, va? Hela Sverige, hela det här landet, nu tillsammans har vi ett jättestort möte. Vi sitter här bara fyra, men det finns många. Underbart. Och det är interaktivt det här sker nu. Gunilla Jonsson, du sitter och tittat med oss just nu. Du har precis skickat in också ett meddelande där du har förmaksflimmer och du har andra sjukdomar. Men sen har du på ditt hjärta barn och barnbarns frälsning. Relationsproblem med man och hans frälsning. Herren vet om allt detta. Och jag vill att du, Maria Svensson, lyfter upp Gunilla Jonssons olika saker. Vill du göra det? Ja. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Herre. Tack Halleluja. Fader. Tack, du ser det här förmaksflimret som plågar henne så, Herre. Ja. Tackar att du har dött för hennes hälsa, Herre. Mm. För att hon ska ha liv och liv i överflöd i sitt liv. Därför så talar jag till det här som orsakar det här förmaksflimret i Jesu namn. Amen. Böj dig och släpp greppet över hennes hjärta. Oh. Jesu namn. Tack, Jesus. Och jag tackar dig, Fader, för de här barn och barnbarnen som hon har, Herre. Och tackar dig för deras frälsning och jag tackar dig för helande för dem om de behöver det också, Herre. Jag tackar dig, Herre, att du har omsorg om våra familjer. Du har sagt, tro på Herren Jesus ska du med ditt hus bli frälst. Ja. Tackar dig, Herre, att du har omsorg om att de får komma till dig, Herre, och att de får uppleva din kärlek och nåd och frihet från fruktan och allt som vill plåga barn i Jesu namn. Jag tackar dig, Fader, i Jesu namn. Tack, Jesus. Tackar dig för den här mannen också, Herre, och relationen, Herre. Tackar dig, Herre, att du Jesus är en mästare på relationer. Du kan lägga till rätta och du kan hela och du kan upprätta. Och vi bryter allt av negativt som Satan försöker slå in med splittring och förvirring och ofördragsamhet och allt sånt. Jag bryter makten av det i Jesu namn. Amen. Amen. Tack, Maria. Tack, Maria. Maria, skulle du vilja lyfta upp det här? Det här är alltså, behöver få ett under med mina luftvägar. Så känslig för kall luft om jag anstränger mig. Hon kallar sig för Herres dotter. Så du sitter och kollar just nu, Herres dotter. Så vill du lyfta upp det? Ja. Jag tackar dig, Jesus, för din älskade dotter, Herre. Tack, Herre. Jag bara går emot all allergi, all astma, all sjukdomsandemakt. Jag bara binder upp dem i Jesu namn och bryter dessa makter över min systers lungor och luftvägar i Jesu namn. Och löser ut Guds helande, stryk Jesu blod över hennes kropp i Jesu namn. Och löser Lammets blods rening från all sjukdom och befrielse, helande, fullständig helande. Och genom Jesus du är helade. Genom Jesus sår du är helade. Jag proklamerar och deklarerar det Guds helande kraft över dina lungor och luftvägar i Jesu namn. Amen. Tack Jesus. Tack Jesus. Thomas, här har jag också fått ett bönämne om du vill lyfta upp det. För det första så anonym, berättar inte vem man heter och det behöver inte, men Herren vet. Men tacka för ett helt underbart program. Så det är jag tacksamma. En mamma till två vuxna söner önskar förbön att de båda ska bli överlåtna till Herren. De stapplar på båda vägarna. Det är många som önskar sig det.
Vill du be för henne men också för andra föräldrar som önskar detta? Ja, ja. Det är ju en andlig kamp här, vi vet det. Herre, du ser till då, föräldrar och de som har barn som de är oroliga för, som är ute och snurrar och är otrygga sig och blir påverkade av gänger runt omkring och omständigheter runt omkring och som försöker föra dem bort ifrån gemenskapen med dig, Herre. Jag bryter det mönstret i Jesu namn. Jag bryter det nämnet i Jesu namn och proklamerar vishet till föräldrarna till att kunna föra dem tillbaka till dig, Herre. Ge dem kärleken, tålamod, visheten och kunskapen till att nå sina barn och förmedla din kärlek på ett gudomligt sätt, Herre. Där de kan få tala liv över nog in till sina barn, Herre. Att det ska landa i deras hjärtan, i barnens hjärtan, Herre. Jag bara bryter all religiös andemakt och försöker föra bort barnen ifrån dig, Herre. Och föra bort barnen ifrån föräldrarna, Herre. Du har omsorg för var och en, Herre. Och jag bara bryter det här i Jesu namn, Herre. Jag bara proklamerar fri till föräldrarna för deras oro, Herre. För att fruktan och oro är inte från dig, Gud. Men det vet vi var det kommer ifrån, Herre. Jag proklamerar frid och tro till föräldrarna, Herre. Amen. I Jesu namn. Amen. Tack. Amen. Underbart. Tack så mycket. Då har Maria Svetsson. Här också. Du har kommit in en bönämne precis här just nu också. Du heter Gina. Och det är be över mitt vänstra knä som är svullen och be över min man som är mycket svag. Vill du lyfta upp det? Ja. Tack Jesus. Gina. Gina. Gina, hennes knä, Herre. Du ser hennes knä. Du ser att det är... ont här och att det är någonting som plågar i det här knät. Jag bara talar till all smärta. Jag talar till det som är olag i det här knät. Jesu namn. Böj dig. Böj dig, smärta. Och i Jesu namn, jag talar liv och hälsa. Liv och hälsa. Liv och hälsa in i knät, Herre. Kom med ditt under och ditt mirakel in i det här knät, Herre. Och låt henne få uppleva fullständig hälsa. Fullständig hälsa. Så lyfter jag upp hennes man inför dig, Herre. Jag ber, Fader, om kraft och styrka, Herre. Du har sagt att du hjälper den svaga och förökar den maktlöse styrka, tack Herre. För det, Herre. Så jag tackar dig, Fader, i Jesu namn för dina löften. Att du griper in och ger honom kraft och styrka och reser upp honom ur den här svagheten i Jesu namn, amen. Tack Jesus, tack för det Maria. Här har vi också en som har fått in och tacka för ett välsignat program. Väl härligt. Och är anonym men kallar sig för mormor. Och mormor har ett barnbarn som heter Klara som är deprimerad i de här coronatiderna. Och hon önskar förbön. Och jag tänker mig absolut Klara och vi står tillsammans med mormor. Vill du också be för andra? För det är många som har depressioner nu. Jag tackar dig Jesus. Jag lyfter upp Klara och alla andra människor som har depression, Herre. Självmordstankar, coronaviruset, Fader. Elsas sjukdomar. Jag binder upp dessa onda maktdemoniska krafter som ligger bakom de självmordstankar och depression och all sjukdomar. I Jesu namn, jag binder och bryter dessa makter över människorna, över också Klara, i Jesu namn. Och befaller all mörkesmakter, sjukdomsundanar, maktdödsundanar, de lämnar dessa människor i Jesu namn för alltid. Stryker Jesu blod över deras liv, deras själar och kroppar i Jesu namn. Och löser Lammets blodets beskydd och rening från all synd och befrias i Jesu namn. Och jag talar liv, hälsa i Jesu namn. Jag bara löser ut Guds naturlig kraft över dem att de ska resa på sig. Jag talar liv i Jesu namn. Och jag talar liv i överflöd. Tack Jesus att du fyller dem med ditt liv och hopp och kärlek och glädje, Herre. Det ska överflöda i Jesu namn och de ska uppleva din kärlek och beröring i sina hjärta, i sina själar, Herre. I Jesu underbara namn. Amen. Jesus, underbart. Jag känner väl din närvaro. Jag vill också säga det fortfarande att det är inte för sent att skicka in dina bönämnen. Utan du kan göra det på ett sms.
72 72 1, och skriver du bön och följt av det du vill, och kommer det till min iPad. Eller ska ni fortfarande gå in på vår Facebook-sida. Här har vi en kvinna, hon heter Ingegärd. Hon har skickat in bönerna, så du är med oss just nu. Hon vill bli helad naturligtvis i kroppen, och det är mycket, och så säger hon Gud vet om det. Thomas, vill du lyfta upp det? Ett helande om för Ingegärd. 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 Ingegärd, ja. Jag tackar dig Herre för Ingegärd. Du är vår läkare, Gud. Mm. Jag bara bryter det här som är ont, som är sjukt, som inte är från dig, Gud. Och jag proklamerar hälsa och läkedom i hennes kropp, Herre. Att få trösta på dig, Herre. Jag ber dig, Ingegärd, att där du har ont just nu, att du lägger din hand på där och bara säger till mig, säger jag, smärta gå i Jesu namn. Lägg handen på det. Jag upplever att jag har det i vänster axel. Jag har fått ett tilltal här under tiden att det är någon som har ont i vänster axel. Det är du. Och inte du, Ingegärd, utan någon annan som tittar på det här nu. Lägg handen på det och säger att smärta gå i Jesu namn. Tack Jesus. Och proklamera att tacka för att helande, omedelbart helande, fullständigt helande just nu. För Gud är väl läkare och han hör vår bön. Och vi har alla samma kraft som Jesus uppväcktes med från de döda i oss som tror. Tack för det. När du proklamerar det och säger åt det onda gå, så kommer det gå och du kommer att bli helad i Jesu namn. Jesu namn. Underbart. Amen. Tack Thomas. Tack Jesus. Här är för dig då, Maria Svensson. Hon heter Annette. Är du också med oss just nu? Be för min tonåriga son, och så säger hon Herren vet. Ja, tack Jesus, du ser Annette och du ser hennes son, Herre. Jesus, du vet hur det är att vara bekymrad för sitt barn när man är mamma, Herre. Tack för det. Du vet, Jesus, vad de går igenom, du vet allt. Allt vad de går igenom, vi ber för den här sonen, Herre, som ligger så varmt om hennes hjärta, Herre, lyfter upp honom inför dig, Herre, och ber om helande till ande, själ och kropp, Herre, till frälsning och befrielse från sånt som plågar, Herre. Ja. Du har köpt honom fri. Du har köpt honom fri från sjukdom och andemakter och allting. Du har betalt priset helt och fullt för den här sonen, Herre. Och jag tackar dig, Fader, i Jesu namn, att du griper in och i den här situationen. Du vet precis vad det är, Herre, som hon längtar efter att se hos sonen. Och jag tackar dig, Fader, i Jesu namn, att hennes barn ska alla bli Herrens lärjungar, står det, Herre. Och jag tackar dig, Fader, för att dina löften gäller alltid i evighet. Amen. Jesus. Maria, här har jag ett bönämne som jag tror passar väldigt, ligger nära ditt hjärta. Be för en väninna som ska opereras på torsdag, kan vara cancer, be om hälsa och liv. Och sen så be också för mig att hon får passion och frimodighet att föra människor till Jesus. Ja, jag tackar dig Jesus, jag prisar dig Jesus. Vi ber för våran syster, Fader, hon som ska opereras, Fader. Vi lägger i din hand, du är överläkaren Jesus Kristus. Tack Fader. Jag bara går emot all cancer, all diagnos, all sjukdom. Det är under Jesu fötter i Jesu namn. Vi binder och bryter dessa onda makt, demoniska krafter. All cancer i Jesu Kristi namn. Vi lämnar hennes kropp i Jesu namn för alltid. Och hon ska inte ens behövas opereras i Jesu namn. Vi bara sänder ut ditt ord, liv och hälsa, helande, befrielse i Jesu namn. Stryk din dyrbara blod över vår systers väninna. Att hon ska bli renad med lammets dyrbara blod från all synd, all sjukdom, all mörkret i Jesu namn. Och löser ut lammets dyrbara blodets helande, befrielse och rening från all mörkret, all synd i Jesu Kristi namn, och talar hälsa och liv över hennes kropp i Jesu namn. Amen. Och ber Fader också vår syster som har i sitt hjärta att tjäna det här, för du har sagt sök mitt rike, min rättfärdighet, allt annat ska tillfalla dig. Jag tackar att hon har valt den goda delen som ska inte tas från henne. Jag ber dig Fader för din smörjelse, Fader. Och du själv tog på dig en tjänares gestalt, Fader.
Tacka dig Herre, hon vill tjäna dig. Be Fader för din smörjelse. Jag bara löser lite smörjelse Fader och frimodighet, kraft genom den heliga ande att hon ska gå ut med den heliga andes kraft och med smörjelse från det Herre. Och du ska hjälpa henne och hon ska leda människor till frälsning. Tack Jesus, vi välsignar henne, ber med för smörjelse, frimodighet och löser ut din smörjelse och frimodighet över henne i Jesu underbara namn. Amen. Tack så hemskt mycket. Vi ska bara ta en liten kort paus med en liten kort undervisning. Jag tycker att det passar bra just nu med Josef och sen så kommer vi tillbaka igen, så häng med oss. Det var Josef Östby, en härlig predikant som faktiskt har fått gått hem till Herren ganska nyligen. Men han fortsatte predika. Visst är det väl härligt? Mm. Vi sitter här och jag har fått in jättemycket bönämnen. Men samtidigt när vi sitter här så finns det bönämnen som vi har. Som vi också vill passa på att be för. Du nämnde Thomas, två bönämnen. Vill du berätta? Vi har en god vän som har brottats med cancer. Kommit tillbaka, gått bort, kommit tillbaka. Nu har hon fått i hjärnan. Pernilla heter hon, en god vän till min fru och mig. Mm. Sen har jag en god vän som har en dotter som har inget immunförsvar, som är hela familjen belagda med T-baneförbud och alltihop. Jag är övertygad, jag har bett för dem länge att de är helade, men jag vill lyfta dem igen och tacka för dem och andra som har det här nu. Jag vet att de blir helade. Absolut. Ja. Det vi gör nu det är att du ber för dem och så säger vi vårt amen och jag. Ja. Okej, så lyft upp dem. Herre, jag tackar dig för Pernilla och att du är med henne och att du har lyft bort cancer. Jag har sagt till henne att gå i Jesu namn. Tack Jesus. Och då vet jag att du kommer att ta bort den cancern, Herre. Jag proklamerar hälsa och läkedom för henne. Jag ber för Nicky och hennes familj. Henny, Karina och Tindra och Jonas och mamman. Att du beskyddar dem ifrån corona, ifrån det som är. Men jag är övertygad om att du har redan börjat hela henne. Hon har blivit bättre, Herre. Och jag ber om att ditt beskydd ska vara runt familjen nu så att det här helandet kan få fortgå i lugn och ro, Herre. För jag vet att när vi ber till dig så ska de bli helade. Den auktoriteten har vi alla i Kristus, Herre. Så i Jesu namn så proklamerar jag hälsa, liv. Ja. Jesu namn. Underbart. Amen. Tack. Amen. Maria, du hade också något väldigt djupt på ditt hjärta. Ja, jag tänkte vi lyfter upp Robin. Mm. Han är frälst och han behöver ett starkt möte med Gud och genombrott i sin frälsning. Så att han blir brinnande för Gud. Amen. Vi tackar dig Jesus, vi prisar dig Herre. Vi lyfter Robin Herre. Amen. Du har kallat honom, du har en stor kallelse för honom. Jag bara lyfter upp i Jesu namn. Vi går emot all mörkret som försöker hindra i Jesu namn. Bryter dessa makter i Jesu namn. Och be Herre att du möter Robin. Fyller Robin i en helig ande och eld, Fader. Han ska få ett möte. Tack, kärleksmöte med dig. Amen. Bli förälskad i dig. Brinnande kärlek, Herre. Och löpa i sin bana med kärlek i sitt hjärta. Brinnande kärlek, Herre. Jag vill tacka dig, prisa dig, Herre. Du är mäktig Gud, Herre. Du gör något speciellt i Robins liv, Fader. Och han ska uppleva din mäktiga kärlek och bli fylld av din kärlek och eld och kraft i Jesu namn. Tack Jesus. Jag har också ett bönämne. Jo, det är en man som jag jobbade som kontaktperson åt förut. Han ligger nu på ett äldreboende i Stuvsta och högerhanden är förtvinad och han har ju problem med att gå och han sitter i rullstol ibland och kommer ut, men nu har han legat så mycket så han har fått sår. Liksom. Ja. Kan du lyfta upp honom inför dig? Så säger vi vårt amen och jag. Ja, Jesus. Lyfter upp PO inför dig Jesus. Tack Jesus. Prisa dig Jesus. Mm. Prisar Jesus, ser PO:s situation här, du ser handen här. Jag ber, Fader, i Jesu namn, jag talar, jag bryter makten av det som gör förtvinningen i den här handen, i Jesu namn. Och jag talar liv och hälsa in i hans hand, Herre.
att han ska få återfå krafterna i hans hand igen så han kan börja använda den. Jag ber Fader Jesus att du gör ett stort mirakel för honom där, Herre. Och jag ber Fader för hans ben också, Herre, som behöver helande. Jag bryter allt som är olag där och jag tackar dig Fader Jesus att få lösa in hälsa på hans ben. Och jag tackar också för det här såret som han har fått. Liggsåret, Herre. Jag ber Fader Jesus att du kan göra mirakel där också. Jag tackar dig Fader att löser in helande i hela hans kropp. I Jesu namn. Amen. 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 På vårt flöde här på Facebooken så är du Maj Viol Hammarström. Du är med oss just nu och du ber att vi ska be för makes frälsning och återförening i äktenskapet. Och det vill jag be för speciellt. För jag tror på upprättelse och helande även i ett äktenskap. Jag har sett mirakel på den sidan också med människor. Så att jag ska verkligen be för dig, Maj-Britt. Och jag inkluderar också även andra som har äktenskapsproblem. För det är inte alls ovanligt. Men Gud kan komma och ge kärlek. Himmelska Fader, vi lyfter upp Maj-Viol. Vi lyfter upp hennes man och framförallt hans frälsning. Att han ska få möta dig, få se dig, få det här ett mötet med kärleken, Herre. Herre, vi lyfter upp det. Vi står tillsammans med våra syster och nu säger vi amen. Vi säger vårt ja runt omkring. Vi gör det här ifrån studio, men vi vet också att i Sverige just nu så bär vi våran älskade Maj-Viol. Vi bär också upp alla andra som har äktenskapsproblem här. Herre, vi ber om kärleksfulla relationer. Vi ber om att du ska kliva in här och ge den där övernaturliga kärleken. När det inte går att älska så ber vi att du ska kliva in. Ge oss kärlek, Herre, så vi kan älska ännu mera. Jag ber att du ska upprätta äktenskap, Herre. Jag ber för det. Amen. Jag tackar dig, Jesus, att du har instiftat äktenskapet. Och vi vet att det kan vara kamper med relationer, men vi vet också att du förmår att göra detta. Jag välsignar ditt äktenskap. Jag talar om läkedom för ditt äktenskap. Jag talar in i ditt liv. Herren ska gripa in i din situation. Jag känner att jag ska säga en sak när det gäller det här med äktenskap. Jag har själv haft problem med vårt äktenskap. Vi var nära att skiljas flera gånger. Men när min fru har lagt det till Gud och sagt, nu slutar jag gå i egen kraft. Då lägger det till Gud. Det står så här i ordet, Gud har sammanfogat, ska ingen människa åtskilja. Men vi går så ofta i egen kraft och vill att det ska ske i våran tid, i våran takt. Och då blir det inte bra. Det blir någonting som blir fel. Men varje gång så har min fru haft frågor till mig när jag har följt tillbaka. Och hon har fått svar på dem utan att jag har vetat om det överhuvudtaget. Så jag har svarat på alla de frågorna. Och vi är fortfarande gifta. Och vi har fått ett helande i vårt äktenskap, i vår relation. Och vi älskar varandra över allt annat på jorden. Det bästa jag har fått och det bästa vi har haft. Och vi har prövats verkligen. För det är där Satan försöker slå på kristenheter. Att sära på äktenskapen. Slå på familjerna. Men stå fast i din tro. Och förlita på Herren. Lägg din önskan till Herren. Och sluta gå i egen kraft. Och bara tacka Gud. Underbart. Tack för det, Thomas. Jag ska också till avslutning be. Det är så här, du ska veta att när du skickar in din sms till bönerna så kommer den in på lista och vi bockar inte av den förrän vi har bett för dem. Så du kan veta att vi har bett för den. Och det finns flera och den kommer vi fortsätta be för under morgondagen och så vidare. Fortsätt att be för mina ben. Det finns vätska i dem, att de blir normala och helade. Be för våra kristna bokhandel så att vi får sälja mycket böcker. Så jag ska be för det. Herre, nu lyfter vi upp den här kristna bokhandeln. Herre, vi ber om att du ska använda den, Herre, som en evangelisationsplats där ditt material, biblar och traktater och allt sånt får gå ut, Herre. Vi välsignar den här affären. Vi ber också för den här benen med olika vätskan eller vad det nu är, Herre. Vi ber att du ska kliva in som läkaren och ge detta en fullständig läkedom, Fader. Vi tackar dig, Jesus, att du är densamma igår och idag i all evighet. Och du är vår läkare, du är den vi litar på, det är den vi kommer till. Och vi säger vårt amen och vårt ja, Herre, till den här älskade systern. Eller om den broder, Herre, men vi står med, Herre, och du känner till situationen. Och vi säger amen och ja. Amen. Amen och ja. Som sagt, det kommer in flera bönämnen. Vi fortsätter med det imorgon. Jag tror du har blivit rikligt välsignad. Jag har blivit väldigt välsignad. Jag har haft två Marier här. Och Thomas. Det är bibliska namn som ni har haft. Allihopa. Ja, som lärjungarna.
Så det är underbart. Tack för att ni har varit här och välsignat oss så rikligt. Jag vill också tacka dig som har varit med oss här ikväll och varit med och tittat på oss. Gud välsigne dig. Imorgon fortsätter vi. Då kör vi live ifrån Göteborg. Så häng med oss då.